Det kan være at det noen der stadig går in, men jag tror inte det så många. Välkommen alla samman till den konferensen som vi i det färöiska socialministerium har arrangerat samman med Nordisk Välfärdscenter. Mitt namn är Elin Poulsen. Jag är projektledare i socialministeriet. Projektledare på vår första helhetsplan om våld i nära relationer och vår helhetsplan om sexuella övergrepp. Jag ska ha en föreläsning senare om vårt arbete. I dag och i morgon ska jag så styra den konferensen och jag gläder mig selvfølgelig till att det här audiolarmer att höra alla de spännande presentationer som vi har på programmet. Jag ska se med detsamma att vi har skrivit tolkning på hela dagen i dag och i morgon. Det står en stor skärm här uppe föran, så hvis det är någon som har bruk för skrivet tolkning så kan ni sätta er där. Det är någon platser. Och så blir det också streamet direkt och selvfølgelig bak efter så man kan finna det. Jag har fått en taska med olika småting som ett minne om dagen i dag och i morgon. Det ligger bland annat ett regnslag som vi tänkte jag vill få bruk för, men ju kommit med det goda väder så det blir nästa gång så regnar det nog när jag kommer. Men tack för att ni är medbragt det fina väder. Många av er ska delta både i dag och i morgon och så vi får selvfølgelig en ny taska i morgon, men ni är så hjärtligt välkomna. Jag ska inte bruka tiden på att genomgå programmet det har jag fått i mappen. Så jag ska istället ge ordet till Eikon Samuelsen, socialminister. Kör så väl. God morgon. Kära alla sammen, god morgon och riktigt hjärtligt välkommen till Färöarna. Och välkommen till denna konferens som jag med stor förväntning har sett fram till och som jag är glad för att få möjlighet för att inleda. Och så välkommen till alla er som sitter där ute och följer oss. Konferensen blir nämligen streamet och link till streamingen finns på vår hemsida amr.fo. Jag ser fram till två intressanta dagar på denna spännande och ytterst vedkommande konferens Bryt tabuet med temaerne funktionshinder och sexualitet och dubbelt utsatthet, funktionshinder och övergrepp. Det är mig också en ära att byta välkommen till alla föredragshållare, både från Färöarna och inte minst alla er som är kommit långvägs fra. Jag vill i särdeleshet tacka Nordisk Välfärdscenter för att vara med till arrangemanget på Färöarna. Mina medarbetare i socialministeriet har jämligt uttryckt stor tillfredshet med samarbetet och jag ska veta att det sätter vi stor pris på. Det nordiska samarbetet är i det hela taget höjt värdesatt och också särdeles synligt på Färöarna. Och jag tänker att det har varmet våra nordiska gäster att komma till Nordens hus här i morges och se det nordiska flagg vaja i vinden som ett tegn på att vi är en stor nordisk familj. Dessa smucka rammer omkring konferensen, det nordiska hus, är också ett tegn på gott nordisk samarbete. Huset blev byggt i 1983 som en kulturinstitution under Nordisk ministerråd. I över 30 år har huset således fungerat som Nordisk kulturhus med ett särdeles mångfaldigt program. Och i dag och i morgon dannar huset så rammen om denna viktiga konferens. Dagen i dag har ett nordiskt fokus och jag gläder mig till att få inspiration från olika vinklar och olika länder. Morgondagen är färöisk och där fokuseras utifrån en färöisk kontext. Det är alltid gott att få inspiration från andra länder och på Färöarna håller vi gärna öje med hvordan vi griper tingene an i nabolandene. Samtidigt så ser vi denna konferens som en fin lejlighet till att visa er andra hvordan vi arbetar. Titlarna för dagen i dag är aktuella och ohyre viktiga att sätta på dagsordenen. Dessvärre kunde man fristas till att säga. I första omgång så poängteras det att människor med funktionsnedsättelse har en sexualitet
og har rett til at praktisere den. Dette er en forutsetning for at vi skal kunne arbeide med og gjøre noe med seksuelle overgrep som vi vet at nettopp mennesker med funksjonshinder er utsatt for i høyere grad enn andre mennesker. Siden er emnet dobbelt utsatthet, funksjonshinder og overgrep. Hvordan kan vi så forebygge at personer med funksjonshinder utsettes for seksuelle overgrep? At seksuelle overgrep finner sted, det vet vi. Seksuelle overgrep er et av de mest pinefulle tabuer vi har i vår kultur. Vi har haft meget svært ved å sette ord på problematikken, og må nok innrømme at dette området har, i hvert fall her på Færøyene, vært preget av en larmende taushet. Myndigheter, så vel som vi alle, som medmennesker, har i alt for mange år lukket både øyne og ører overfor denne uhyggelige virkelighet. Jeg kan da med stor glede notere meg at de siste år er kastet lys på emnet. Min fornemmelse er at åpenheten er blevet noe større, og at vi nå har litt lettere ved å sette ord på emner som vi slett ikke talte om før, i hvert fall ikke offentligt. I den forbindelse kan jeg nevne den færøyske organisasjonen KRIS, der har gjort et stort arbeid de siste mange år med at få oss til å bryte tausheten. Vi har på Færøyene også kørt forskjellige opplysningskampanjer der er blevet godt mottaget i den færøyske offentlighet, og jeg kan se på programmet at jeg skal høre litt om disse kampanjer. Som sagt, at seksuelle overgrep finner sted, det vet vi, og vi prøver nå å bryte den taushet som alt for lenge har vært dominerende. At personer med funksjonshinder er utsatt for seksuelle overgrep, vet vi også. Forskningen viser enda at de er mer utsatt, dobbelt utsatt, som dagens program sier. Og mens det er svært at i tale sette emnet seksuelle overgrep i det hele taget, er seksuelle overgrep mot mennesker med funksjonshinder om mulig ännu mer tabuiseret. Det viser seg at når det er tale om mennesker med funksjonshinder som utsettes for overgrep, så har vi tendens til å se funksjonshindringen og ikke selve overgrepet. Seksuelle overgrep er et problem der i alt for lang tid har vært et usynligt problem. Og da seksuelle overgrep mot personer med funksjonshindring i ännu større grad usynliggjøres, kan man si at vi har å gjøre med en dobbelt usynlighet. Derfor er det så utrolig viktig og på høye tid at dette emne adresseres. Og derfor har vi i det færøyske sosialministerium prioritert arbeidet med konferansen som et av punkterne i vår handlingsplan om forebyggelse av seksuelle overgrep. I forbindelse med arbeidet med å implementere ovennevnte helhetsplan samt helhetsplanen om vold i nære relasjoner har det nordiske samarbeidet betydet meget. Vi hadde for eksempel også et medlem i den ekspertgruppe om kønsrelateret vold som siste år utgav rapporten Når samhället inte ser, hører eller forstår om kønsrelateret vold og funksjonshinder. Det var blant annet i den forbindelse at ideen om å samarbeide omkring denne konferanse som vi nå innleder fødtes. Ännu et godt eksempel på et suksessfullt nordisk samarbeid. Overskriften på en av ekspertgruppens rekommendasjoner var nettopp bryt tabu. Og det er nettopp det som er overskriften på dagens konferanse. Mitt håp er at konferansen blir et bidrag i kampen mot usynliggjørelsen og tabuiseringen av seksuelle overgrep og funksjonshinder. Måske kunne man lage en nordisk kampanje eller en nordisk strategi for hvordan de nordiske landene i fellesskap kan gjøre noe ved problemet.
Tillåt mig till sist med stolthet att nämna att alla medarbetare i mitt ministerium har visst stor intresse i förbindelse med förberedelserna till konferensen. De har i dag lagt paragraferna och habiterna och är klar till att räcka en hjälpande hand. Man kan säga att socialministeriet är flyttat in i Nordens hus i 2 dagar. Jag hoppas att de allesammen nyter deres uppehåll på våra smukke öar och jag önskar oss allesammen en god och lärerik konferens. Låt oss samman bryta tabuet. Med dessa år är konferensen Bryt tabuet i gang. Tack. Ja, tack för det, Ekon Samuelsen. Mens Jens, den första föreläsaren, går sig klar, kan jag nämna något praktiskt. Toaletterna finns ute i foajeren och i gången här, mellomgången här. Vi håller en kaffepaus klockan 10:30 och vi har frukost klockan 12:30. Och vi har fått titlar och de blir hållt och den officiella konferenstiteln är på min iPhone här. Så att jag kan ska jag ge dig ett vink när du har 5 minuter? Ja, det kan du göra. Du har din tid, ja. Varsågod, Jens Rydström. Tack. Och jag vill tacka så hemskt mycket för att jag blivit inbjuden hit och tacka publiken för att ni har kommit. Som Eidgun just sa så är ju förutsättningen för att kunna arbeta mot sexuella övergrepp att vi förstår och inser och kan tala om att personer med funktionsnedsättning har en sexualitet överhuvudtaget. Och det jag kommer att prata om det är alltså resultaten av ett forskningsprojekt som jag utförde tillsammans med socialantropologen Don Kulik från Uppsala universitet. Det rör sig alltså om en jämförelse mellan Danmark och Sverige och vi har ett historiskt perspektiv från 1960-talet och framåt för att se hur talet om sexualitet och funktionsnedsättning har utvecklats i de 2 länderna. Vi bestämde oss väldigt tidigt för att studera situationen både för personer med fysiska funktionsnedsättningar och för personer med intellektuella funktionsnedsättningar. För problematiken kan vara delvis olika men i stort sett så är tabut detsamma och väldigt mycket är faktiskt samma sak. Alltså som vi gjorde en avgränsning så att det är personer med vad vi kallade för significant disabilities, alltså som har grava eller omfattande funktionsnedsättningar som faktiskt behöver sexuell assistans. Och vad vi kom fram till är att i Danmark så erkänns, diskuteras och underlättas funktionshindrade sexualitet medan i Sverige så förnekas, förtrycks och försvåras funktionshindrade sexualitet. Det är alltså, vi förstod att det skulle vara en skillnad mellan Sverige och Danmark men att den var så stor och för Sveriges del så deprimerande det hade vi faktiskt inte kunnat föreställa oss. Till att börja med så har det funnits en diskussion i båda länderna om det här med just sexuell assistans och så vidare. Är sexualitet, är sex en rättighet? I Danmark så står det väldigt tydligt i socialministeriets skrift från 2001 att hälsa är en fundamental menneskeret som också sexuell hälsa var en basal menneskeret. I Sverige förekom en omfattande tidningsdebatt 2004 och många debattörer hävdade som den här personen från tidningen Arbetaren att sex är ingen rättighet. Och vi ville då göra klart att den här diskussionen bygger på ett missförstånd. För att sexualitet är en rättighet betyder inte att varje människa har rätt till en sexualpartner. Men sexualitet är en rättighet betyder att varje människa har rätt att kunna utveckla sin sexualitet och ha tillgång till den assistans som hon kan behöva. Och det är en väldigt stor skillnad och väldigt väsentlig. Nu kommer jag att tala väldigt illa om Sverige här och det smärtar mig eftersom jag då kommer från Sverige och har växt upp där och älskar Sverige. Men jag måste också säga någonting som Sverige är väldigt bra på och det är nämligen sexuell rehabilitering. Claes Hultling som är neurolog i Stockholm som driver då ett
en klinik som han kallar för Spinalis-kliniken, har forskat mycket kring sexuell rehabilitering. Det handlar om personer med ryggmärgsskador som då ofta har sexuella problem då, eller rent fysiska, sexuella och psykologiska problem också. Men att på den här kliniken så har man verkligen tagit upp de här frågorna, vilket då är på många ställen tabuet gör att man inte gör. Så att där är en sak. Det finns andra sexologiutbildningar i Sverige som är bra, så att säga. Men hur är det egentligen i verksamheten och i den byråkratiska verkligheten? Att i Sverige upplever väldigt många personer med funktionsnedsättning stora problem att kunna adoptera barn till exempel. Och som jag har skrivit här på min slide, att handläggningen av adoptionsärenden är ganska godtycklig och resultatet beror helt på den tjänsteman som hanterar ärendet. Och den svenska Socialstyrelsen planerar inte att utbilda personal i dessa frågor. Det finns ett ointresse och en tystnad och en tabu i Sverige kring många av de här frågorna. I Danmark kom en skrift 2014 som heter Rätt till att vara förälder, och där socialministeriet har deklarerat att man ska instruera alla kommunerna att hantera de här frågorna och ge personer med funktionsnedsättning tillräckligt stöd. Om vi går tillbaka i historien då. Och det märkliga är att i Sverige och Danmark så har de här frågorna diskuterats ganska parallellt hela tiden, på ungefär samma sätt fram till mitten av 80-talet som jag ska visa. I slutet av 60-talet så lyfts de här frågorna upp. På Hotell Apollonia i Stockholm så var det ett möte som leddes av Carl Grunewald, som är en stor person han dog här om året tyvärr, men som var en stor person inom funktionshindervården. Och han säger på det här mötet att om 10 år kommer vi att se tillbaka och säga, det året var det som vi tog upp sexualfrågan för första gången. Året därpå var ett liknande möte i Danmark när Nils-Erik Bank-Mikkelsen, som hade en liknande position som Carl Grunewald, deklarerade att en stigande frigjordhet i normalbefolkningen har som lycklig följe en lättelse av våra mindretals-villkor. Så båda liksom rider på den här öppningen av sexuella frågor under 60-talet, den sexuella revolutionen under 60-talet kan man säga. I Sverige var vi ju mer försiktiga och sökte kanske mer kompromiss än i Danmark. Det kom ett par år efter det här mötet i Sverige en skrift som heter Samlevnads- och sexualfrågor hos psykiskt utvecklingsstörda. Och i förordet så står: i våra rekommendationer till anhöriga och personal har vi därför avsiktligt valt en medelväg. Den svenska medelvägen känner vi ju till. Som vi tror godtas av flertalet. Säkerligen kommer det att finnas de som anser att vi gått för långt i våra förslag, medan andra kommer att tycka att vi inte har varit tillräckligt radikala eller moderna. Alltså, i Sverige, när de här frågorna har lyfts, har det väldigt ofta varit frågan om sexuella hjälpmedel, alltså inte sexuell assistans i den meningen. I Danmark så skrev personalen på Mosalle träningsskola ett öppet brev till sin personaltidning om onaniproblemet. En del av eleverna med intellektuell funktionsnedsättning behövde lära sig onanera, men vem skulle lära dem? Hur skulle de göra? Personalen har diskuterat det här, de ville föra frågan vidare till sina kollegor genom det här brevet. Och då får de ett svar direkt från en överläkare som är en väldigt inflytelserik person där, som säger: hvis jag får pålidelig upplysning om att någon funktionär i praxis följer de anvisningar det gives i nävnte artikel, alltså går till sexuella håndgriveligheter för våra patienter, så vill jag alldeles omgående och utan föregående förhandling till någon sida se det som en elementär plikt att anmäla välkomna till politiet. Så ni ser, i Danmark är det total konfrontation, i Sverige så går man en medelväg. Det är stor skillnad mellan länderna. I Danmark så får den här frågan sitt politiska genombrott från 1986. Det lilla partiet Vänstersocialisterna har kommit in i Folketinget, och i detta parti så ingår då den här Jörgen Länger som har varit funktionshindersaktivist, som fortfarande är funktionshindersaktivist, och han fick hela partiet med på att de skulle skriva en stort
motion, ett stort förslag till Folketinget i handikappfrågan. Det var 14 punkter, en av dem handlade om sexualitet. Och där krävde man sexualrådgivning för personer med funktionsnedsättning i hela landet, nationella riktlinjer om sexuell assistans och en juridisk undersökning som också ser här, var går gränserna, vad får personalen göra, vad får personalen inte göra, vad är det etiska, vad är det juridiska, gränserna går någonstans. Socialministern gav i uppdrag åt socialministeriet att ta fram förslag i frågan och 1989 kommer då den här skriften som heter Vejledning om sexualitet oavsett handikapp. I den så skiljer man på 4 typer av hjälp. Sexualupplysning, sexualupplärning, sexualhjälp och att förmedla kontakt till sexarbetare. Sexualupplysning ska alla ha oavsett ålder, det ska vara obligatoriskt. Sexualupplärning ska de personer över 15 år få som har behov av det. Och sexualhjälp, det ska sådana få som behöver hjälp med att till exempel komma i ställning för att ha sex med sin partner eller använda ett sexualhjälpmedel. Och förmedla kontakt till sexarbetare, det ska de ha som önskar det och vill det. Det är inte jättevanligt. Dels är det ganska dyrt och dels är det många som inte vill det så att säga. Men den möjligheten finns i alla fall. Och sen i slutet så står det 2 juridiska uttalanden, dels från justitieministeriet och dels från riksadvokaten som kommer fram till att sexualhjälp kan inte vara straffbart. För att om det ingår i en behandling, en anställd får ju inte ha sex med en patient eller med en vårdnadstagare. Men om det ingår i en behandlingsplan så är det inte straffbart. Lika lite som det är straffbart för en kirurg att skära av ett ben om det behövs för att göra den här patienten frisk igen så att säga. Så ganska snart insåg man då i Danmark att man också behövde en utbildning. Och från 1992 så har man då organiserat den här sexuell vejledardannelsen som består av 20 heldagsmöten under 1,5 års tid. Det är alltså personer som har jobbat med personer med funktionsnedsättning i minst 3 år som har möjlighet att gå den här kursen. Och de blir då sexuell vejledare. Och vi har ju en sexuell vejledare här som kommer att snacka mer om det. Idag finns det mer än 400 sexualvägledare i Danmark som arbetar vid boenden och så vidare. Det är en hel yrkeskår som finns i Danmark som saknas i Sverige. En otrolig kompetens på gräsrotsnivån, på den praktiska nivån som inte finns i Sverige. Varför inte? 1986 så kulminerade arbetet för sexualhjälp, assistans för personer med funktionsnedsättning i Sverige. En riksdagsmotion från Vänsterpartiet kommunisterna som skrevs av Margaux Ingvardsson som sen blev ordförande för RFSU och var väldigt engagerad i sexualfrågor som krävde kostnadsfria sexhjälpmedel och en utredning om sexualhjälpmedel. Det första förslaget avvisades. Det ansågs inte praktiskt möjligt eller det var för dyrt. Det andra förslaget blev en utredning. Det blev en utredning som hette Utredning om hjälpmedel i sexualliv för män och kvinnor med funktionshinder som publicerades av Handikappinstitutet. Den var inte en del av serien Statens offentliga utredningar. Om man vet något om svensk politik så vet man att alla politiska beslut börjar med en utredning som blir liksom en rapport i statens offentliga utredningar, en SOU-rapport. Det här var det inte alltså. Och den nämns inte i någon av de andra handikapputredningarna. Inte ens i den utredningen som satt 86-89 som handlade just om hjälpmedel. Så att det kom alltså på 60-, 70- och 80-talen väldigt stora utredningar och kommissioner som publicerade massor med rapporter om handikappfrågor i Sverige. 1965 års handikapputredning publicerade 6 rapporter på totalt 890 sidor, inte ett ord om sex och samlevnad. 1989 års handikapputredning publicerade 14 rapporter på 2492 sidor totalt. Inte ett ord om sex och samlevnad. Och här blir jag alltså riktigt bekymrad. För just den här 1989 års handikapp, den utredde liksom arbete, bostad, transporter, utbildning, meningsfull fritid.
allt som har med en persons liv att göra. Hur kan vi göra livet lättare för handikappade på just de här områdena? Men ingenting om intimitet, kärlek eller sexualitet. Det var ett totalt svart hål. För att komma ner till den här praktiska området, hur gör man då för att underlätta sexualitet? I Danmark så finns då, som formulerades 1989 i den här, en fyrstegsplan som inte finns, vad jag har sett, på samma sätt lika klart i den här nya upplagan av den här vägledningen. Men då handlar det om att om en person med funktionsnedsättning verkar frustrerad, många som ju inte har verbala språk och så där kan verka frustrerade, och det kanske inte handlar om en sexuell frustration. Det måste du ta reda på innan du börjar göra en massa saker. Men om det är ett sexuellt problem så måste du upprätta en behandlingsplan för att hjälpa individen. Planen måste godkännas skriftligt av ett personalråd så att den här personen som kommer att hjälpa den här handikappade eller person med funktionsnedsättning vet att han eller hon har uppbackning, har ryggen fri så att säga. Och det skyddar ju både så att säga person med funktionsnedsättning och personalen från att övergrepp begås då i ren välmening, för det kan ju också hända. Och sen måste planen givetvis godkännas av personen som ska få assistans. Det är liksom annars så blir det liksom ingenting. Och så här kan det då bli att det här är ett rent konkret exempel som vi fick av en sexualvägledare, och där naturligtvis vi har bytt ut namnet. Ett handleplansforløb för Helle Rasmussen. Helle vill gärna ha hjälp till att få lagt sitt sexuella hjälpmedel på. Helle blir lagt i sin säng nøgen. Ett stort spejl blir satt för enden av Helles säng så hon kan se på sig själv. En pude under knäna, bindende spröd. Det blir små krämer på hjälpmedlet, Helles händer och könsdele. Hjälpmedlet blir lagt på könsdelen. Hjälparen spör in hur lång tid Helle vill ligga alene. 5 minuter, 10 minuter eller 15 minuter. Hjälparen går in efter avtalt tid och spör in till om Helle är färdig. Hvis Helle nickar nej, spör man igen om hur lång tid Helle vill ligga. När Helle är färdig gör man hjälpmedlet rent och spör om Helle har det okej. Alltså ni ser, det är mycket praktiskt, mycket metodiskt, steg för steg för steg. Det här är en plan som man har kommit överens med, som har godkänts både av personalen, av Helle, och som fungerar alltså. Och att man gör inte mer än det här, man gör inte mindre än det här så att säga. I Sverige så finns det väldigt få riktlinjer för personal. Nu är det här lite gammalt, det här är från 2006 så det har hänt en del sedan dess i och för sig. Men jag tar vad vi kom fram till här. Personal, och i en av de här riktlinjerna så står det att personalen kan inte förbjuda brukare att se på porrfilm. Däremot kan de diskutera porr med brukaren, berätta hur det brukar gå till i verkligheten, föreslå någon annan mjukare film och kanske begränsa tittandet. Ni ser det här är någon slags mjuk kontroll. Så där, att, nej, du ska få göra som du vill, bara du gör det inom vissa gränser. Då, va? Om tittandet begränsas bör brukaren erbjudas en alternativ sysselsättning. Som sagt, det har kommit fler sådana handledningar sedan dess, bland annat en som är väldigt bra i Malmö. Men det är också så att det är eftersom inte de här juridiska turerna är utredda, men vi vet inte var gränsen går exakt. Vad får personalen göra, vad får personalen inte göra? Så är det ändå lite så att det blir väldigt mycket att man pratar om saker. Och så pratar man om saker och så kommer man fram till att ja, vi måste prata om det här. Och så i Sverige så är det evinnerligt pratande nu om de här sakerna. Det är kanske bättre än ett tabu, men det görs ingenting så att säga. Okej, nu kommer vi till den här frågan. Varför öppnades Danmark och varför stängdes Sverige? Det finns en statsvetare som heter John Kingdon som har en teori om att för att social förändring ska ske så måste det finnas två saker. Det måste finnas policy-entreprenörer som vill skapa förändring, som arbetar under en längre tid och konsekvent för en förändring. Och sen måste det finnas ett policyfönster som öppnas. Det måste plötsligt bli möjligt för den här förändringen att ske. I
Danmark hade man då policyentreprenörer i form av gräsrotsrörelse. Vi hade Handicamp, Muskelsvinnfonden, Kryckensemblen, Lone Basser. Nu nämner jag bara namn som jag inte har pratat om, men det fanns alltså många personer, aktivister och grupper som arbetade för det. Vi hade socialtjänstemän som Erik Bank Mikkelsen, Jörgen Böttenschön, och vi hade föräldrar till personer med intellektuella funktionsnedsättningar som Nadja Mack, Lone Hertz, som har betytt mycket för debatten i Danmark och så. Och så plötsligt så, om vi tänker på det här med policyfönster, så har vi ju sånt att sedan lång tid så behärskades ju den danska vänstern av den här idén om frisyn. Det har diskuterats mycket om frisyn finns eller inte, men det är i alla fall en väldigt dominerande tankefigur. Så att den danska vänstern var inte så upptagen av att begränsa pornografi och prostitution som vänstern i många andra länder. Det fanns en i grunden sexpositiv inställning som Danmark delar kanske med en del andra europeiska länder, men inte med Sverige, Norge och Finland skulle jag påstå, så där, som är mera, har en annan tradition på det området. Och sen har vi jordskredsvalet 1973 när plötsligt Folketinget ser helt annorlunda ut. Det blir en helt ny politisk dynamik i Danmark och det är lättare att få igenom förslag kanske. Blockpolitiken försvinner. Och sen att Jörgen Längha kommer till vänstersocialisterna i 1984 och övertygad om att handikappfrågor är någonting vi måste arbeta för. Varför stängdes Sverige? Jo, det har funnits och finns fortfarande policyentreprenörer i form av gräsrotsrörelser. Antihandikapp var en rörelse som i och för sig inte ägnade sig så jättemycket åt sex, men som var väldigt radikal på 70- och 80-talet. RFSU, Riksförbundet för sexuell utbildning och så vidare. Och socialtjänstemän, jag har också några namn som jag inte har nämnt tidigare, men alltså det finns människor som arbetar för det här och har funnits då i Sverige. Men sen så öppnades aldrig det här policyfönstret i Sverige. Kvinnorörelsen för vindkantring på 1970-talet blev ju snarare så att kvinnorörelsen blev väldigt radikalfeministisk och sexnegativistisk, alltså åtminstone viktiga delar av kvinnorörelsen på 70-talet. Från 1976 så var det en väldigt livaktig porr- och prostitutionsdebatt i Sverige. Pornografin blev ju frisläppt i Sverige 1971. Det var 2 år tror jag efter Danmark. Och sen såg ju folk plötsligt att det fanns väldigt mycket obehaglig porr. Och då kom det en debatt om att det här leder till våldtäkt, det leder till prostitution och så vidare. Så att det fanns en väldigt det växte en mycket mer negativ inställning till just porr och prostitution sen. Sen har vi den svenska blockpolitiken som fortfarande är väldigt stabil. Det kanske händer saker nu när vi har fått in Sverigedemokraterna i riksdagen och vi har väldigt mycket mer instabil politisk situation. Nu tror jag inte att Sverigedemokraterna kommer att på något sätt föra den här debatten framåt på något bra sätt, men i alla fall det har blivit mer instabilt i riksdagen. Men det var det inte då på 80-talet. Alltså. Funktionshinderrörelsens ointresse. Jag tror att det var så här att funktionshinderrörelsen mobiliserade väldigt mycket under 80-talet för den här assistansreformen som kom 1994. Lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade, alltså LSS. Och som nu är väldigt under attack för att det kostar så mycket pengar, säger man. Och så där man vill. Så att där blir en fråga om prioriteringar. Ska vi prioritera sexuell assistans eller ska vi prioritera assistans till att överhuvudtaget kunna fungera i samhället? Va? Att kunna gå till arbetet och så vidare. För där ligger debatten i Sverige just nu, sorgligt nog. I kapitel 6 i vår bok så har vi ett avsnitt som heter Change can happen. Och där ser vi att i Danmark så förekom det ju faktiskt en åtstramning från 2006 och framåt. Det blev en ganska stor prostitutionsdebatt. Man diskuterade att införa den svenska lagen i Danmark och så vidare. Köpenhamns kommun inför ett förbud för sina anställda att kontakta sexarbetare. Så det blir liksom en åtstramning. Och sen kommer den här Sex på dagsordnen 2012 som är den nya upplagan av vägledningen. Och där finns fortfarande den här möjligheten att kontakta prostituerade sexarbetare kvar, men det var väldigt diskuterat om den skulle finnas kvar. Och den är mindre tydlig på vissa punkter. Det är också mycket mer prat egentligen som i Sverige.
I Sverige däremot så har det funnits en öppning sedan 2011. Allmänna arvsfonden, som alltså är det statliga fond, eller en stiftelse nu, där alla arvsmedel, alla arv som när någon dör och inte har några arvingar, så går de här medlen till arvsfonden. Så det är en förfärlig massa pengar i den fonden. Och de har traditionellt gett saker som hjälper barn och ungdomar. Och på 2010-talet, så började 2000-talet, så började de också ge till handikapp- eller funktionshinderprojekt. Alltså. Så att många korttidsprojekt som handlar om sex, bland annat Sex för alla, Funkisprojektet, det finns fler, handlar om det här, har stöd från Allmänna arvsfonden då. Också flera privata initiativ. Jag nämnde här Bosse, det är ett gruppboende som tar upp väldigt aktivt såna här frågor om sexuell assistans. Då. Unga rörelsehindrade är kanske den organisation som jag känner till i alla fall för personer med funktionsnedsättning som har varit mest engagerad i sexualitetsfrågor och som gav ut 2011 den här lilla handledningen Hemligheter kända av många, skriven av en person med funktionsnedsättning, som handlar om sexualitet så att säga. Så att det händer intressanta saker. Och i Lund så har vi ett doktorandprojekt på gång. Mikael Karlsson som har ett projekt som man kallar för Att gå eller rulla, alla vill knulla. Det har han stulit från unga rörelsehindrade. Det var de som rullade i Pride-marschen en gång med det här, eller kanske har gjort det flera gånger, med den här banderollen. Då, va? Och han vill studera förändringsarbetet kring normer kring sexualitet. Då, va? Och han har precis satt igång med sitt projekt, så att det är för tidigt att säga några resultat här. Men han ser ju att det finns på olika håll på gräsrotsnivå. Det har ännu inte kommit upp till någon högre politisk nivå, men på gräsrotsnivå i Sverige så händer det ändå saker. Så att förändring är möjlig, det vill vi ändå kunna tro. Ja, då blev det tid över för frågor här. Ja. Ja. Så har vi faktiskt 5 minuter till frågor, men det var ellers inte meningen vi hade frågor inemellan. Men är det någon som bränner in med någon frågor nu till Jens? Nej, men så säger vi tack Jens, för så tar vi det senare. Då må du vänta lite, Jens. Kan du komma här över? Doris, min partner in crime, ska le. Han något här. Och det är en lite speciell gave, för det är något det är ladet på Färöarna och det är ladet på ett av... Hör ni vad hon säger? Hej, jag heter Doris. Vi har varit ute och köpt några gaver till alla dem där håller föredrag. Och det är en lite speciell gave, för det är något där lavet producerat på en av de beskuttade verkstäder på Färöarna. Och det är en keramikfol som har någon ullvingar. Och ullen är från Stora Dömen. Så vi syns det var en mycket fin gave och mycket praktiskt att ta med sig hem i kofferten. Ja, verkligen. Den är oerhört praktisk. Det var väldigt fin. Jag är inte så vant att gå med en mikrofon. Så. Tusen tack. Tack så hemskt mycket. Tack. Tack för att jag fick komma. Wow. Tack. Det var mycket intressant att höra det. Ja, jag talade så fort bara. Jag var så rädd att det skulle ta för lång tid och så tog det alldeles för lite tid. Det är inte lätt det där. Ja. Ska vi se folen moské, men så vi ska höra till nästa föreläsare som är Katrina Lundell, som är radioproducent och programledare. Så mens Katrina kanske är klar kan du måste visa dem den fina folen.
lyser. Men nu är den mutad, eller hur? Ja, jag ska säga på mig. Nej, jag säger till när den ska på. Som jag också sagt så blir konferensen streamet direkt. Det blir också get bak efter. Och så hvis det är någon som manglar wifi stadigvæk. Hvor blev det korsen? Jag hade någon små kors liggande här med kvoten. Har ni fått det? Är alla kommit på wifi som skall det? Nej. Okej, så är det mina briller. Ska gå på ett nät som heter NLH 4 Lestor. Och så är kvoten 100 %tegn FURI och som är stor NLH. Det var för först. Okej, är det kommit på NLH 4 Lestor? På sted, ja. Och så är det 100 %tecken. F U lilla F lilla U lilla R lilla I och så stor NLH. Stor N, stor L, stor H. Okej? Alla är på, så är alla i livet. Varsågod för det. Och så är det Katrine Lundell som är radioproducent och programledare utbildningsradion i Sverige. Ska ha sina mikrofoner på plats. Varsågod Katrine. Och du har också du har till tidsrätt och jag ger dig en lille vink. Hej. Det här är vinket för 5 minuter tillbaka. Okej? Vad sa du nu? När du har 5 minuter tillbaka så vinkar jag med den här. Så vet du det. Ja, vad bra. Yes, varsågod. Yes, gud vad bra. Ja, hej. Jag heter Katrin Lundell och jag kommer från Sverige, Stockholm. Och jag ska prata lite idag om hur jag har valt att arbeta med funktionshinderperspektiv och hur jag har valt att arbeta det med i mina program och projekt. Jag är utbildad radioproducent från början vid Stockholms dramatiska högskola, gamla DI, och har gjort en mängd program både på P-dokumentär, Tendens, Klotet och lite så. Det har liksom blivit att jag har börjat liksom göra mer och mer program med funktionshinderperspektiv. Och jag ska idag prata om vad funktionshinderperspektiv är för någonting, varför det är viktigt och hur jag har valt att arbeta med det och också hur man kan göra det allmängiltigt för människor och att faktiskt få folk att bli lite hooked och intresserade. För det där är ju alltid, som ni säkert vet själva, ett litet aber ibland. Just det, du kan också. Och jag kan liksom säga att det som jag har alltid varit väldigt intresserad av själva berättandet och hur man liksom får personer intresserade och också att det kommer ni se sen, men att olika berättelser kräver olika verktyg, olika sätt att kommuniceras för att folk lättare ska bli intresserade. Och jag har också mycket i mina program valt att blanda dokumentärt material med ren fiktion. Ibland använder jag skådespeleri och ibland så väljer jag intervjua och så väljer jag att mixa ihop det där för att liksom få någonting som kanske höjer nerven lite så att säga. Jag tänkte börja med lite statistik så vi vet liksom vad vi har att bolla med här lite. Och där är då i Sverige. Och det är då att 16% av befolkningen i åldern 16-64 år uppger att de har någon form av funktionsnedsättning. Och det är liksom motsvarar nära 1 miljon personer i Sverige. Och det där tycker jag alltid, när jag brukar prata om det där så brukar folk bli men gud, det är ju ganska många. Och man bara, ja, det är det. Det är inte bara 3-4 personer liksom. Vilket liksom också tycker jag borde tala för att
funktionshinderpolitik borde vara mycket mer större och engagera fler än vad det gör nu. 40% anger också att de ofta har flera typer av funktionsnedsättningar. Och också att jag tycker också det är viktigt att betona att det finns olika former av funktionsnedsättningar. Jag är ju till exempel kortväxt, men jag är också född med en stämbandsförlamning. Jag bär glasögon. Alltså alla vi har ju säkert någonting. Man kan också räkna in hjärtproblem, diabetes, mentala funktionsnedsättningar, ADHD, dyslexi. Det finns en mängd. Och det där tror jag ibland kan vara bra att poängtera. Funktionshinderperspektiv, vad är det då för någonting? För mig handlar det om att liksom se funktionsnedsatta som en minoritet. Som vilka andra grupper som helst. Och också att funktionsnedsättning är en social konstruktion. Ofta så gör ju samhället oss mer funktionsnedsatta än vad vi kanske är från början med liksom trappor och otillgänglighet och allt det här. Och också att man faktiskt kan tillhöra mer än en grupp. Jag ser mig ju inte bara som funktionsnedsatt, jag ser mig också som andra generationens invandrare, jag ser mig som svensk afrikan. Och med det vill jag också ha sagt att liksom, visa på att funktionsnedsatta är en väldigt mångfacetterad grupp. Vilket jag också tycker ofta glöms bort totalt. Och med funktionshinderperspektiv så menar jag också att man ska involvera, om vi gör ett program, vad det nu kan vara för någonting eller för projekt, involvera personer med funktionsnedsättningar, använd er av deras erfarenheter, deras perspektiv, hur de ser på sin vardag. Om det skulle vara problematiskt med kommunikation eller att de har svårt att liksom verbalisera sig, då ser man inte det som ett hinder. Då går man inte bara därifrån, nej, det blir lite svårt att kommunicera det, utan då sätter man sig ner och gör det möjligt för dem att kunna få göra sin röst hörd. Stereotyper, det är ju någonting som ni säkert känner till, och mycket av mina program handlar också om att bryta stereotyper. Och stereotyper vet ni säkert själva att det liksom är kunskaper, föreställningar och förväntningar på en viss social grupp. Där liksom raglas i nätverk med olika noder. Så det gör ju att jag till exempel... det här kanske ni vet själva, men liksom stereotypen av funktionsnedsatt är kanske ofta att man är väldigt snäll och trevlig men inte så smart. Liksom. Jag vet första gången jag var på Arbetsförmedlingen, jag var 18 år och liksom skulle gå dit, och jag hann liksom vara där i bokstavligen 2 minuter. Jag skulle liksom skriva in mitt personnummer och mitt namn på en sån här skärm. Och då nådde jag ju inte upp som ofta, och jag tog en stol, ställde mig, och sen så ser jag en person som kommer där bort och bara: hej, det är du som är Katrin, va? Jag bara: ja, absolut. Ja, du kan inte få mycket respekt i samhället, va? Och jag bara: oj! Wow, jag har inte ens sagt hej till dig, och det är det första du säger. Och det är också så här... man slutar aldrig förvånas, och jag kanske skulle sagt till henne nu typ 12 år senare att det är dig. Jag får respekt från de flesta, men inte från dig i alla fall. Liksom. Men också den här snedställda, missriktad välvilja. Liksom. Man vill typ säga att jag förstår det är jobbigt, men så bara, allt de gör är att bekräfta fler fördomar liksom, och blotta sig själva väldigt, väldigt mycket. Liksom. Så stereotyper kan göra att man utsätts för sådana typer av händelser och situationer där man minst anar det. Vad kan vi göra då? Jag menar att man ska ha med funktionshinderperspektivet när man minst anar det. Och hur gör man det då? Jo,
Man kanske ska låta funktionsnedsatta vara med och prata om ämnen som berör alla. Och i och med det göra funktionshinderperspektivet allmängiltigt. Ett av mina första projekt eller program som jag gjorde heter Vad är mitt problem? Och det är en radiodokumentär som i grund och botten handlar om kärlek, men från mitt perspektiv. Jag hade under väldigt lång tid gått och funderat på varför tycker jag att det är så svårt att hitta en partner? Vad är det för bild jag har av mig själv? Och jag kom underfull med att jag kanske ser mitt funktionshinder som ett hinder för att hitta en partner. Och att jag väldigt mycket... Att jag i princip lägger krokben för mig själv innan jag ens utsätter mig för någonting. Och det här visste jag ju inte alls, så jag liksom skulle göra en dokumentär om det här. Men jag liksom började sätta mig ner och skriva och så började jag göra intervjuer. Jag började liksom, ni kommer få höra det sen, men jag gör intervjuer med mig själv. Jag intervjuar min mor som också är kortväxt och intervjuar mina vänner och ni ska få se hur det kan låta. Jag hoppas nu, jag har med mig ett sånt här det finns i pdf-en om ni vill läsa för er själva. Ja, hvordan är det med tolkarna där ute, skrivtolkarna? Har de fått en pdf-en? Den är okej, den körer? Ja, då skulle jag vilja, precis. Funkar, och när det inte gör det. Med kaffe och te, det är jättekonstigt. Den här gången är det deras tur att hjälpa mig. Kan man börja från början? Nu ska vi se här. Vart ser jag själva? Ja, där. Vad var mitt problem? Så här, jag ville, men jag vågar inte ta risken. Så. Vad var risken du trodde? Ja, den börjar ju helt... Nu ska vi se. Han centrar och jag på det här. Och mina. Loading content. Jag skulle vilja att den börjar från början, liksom. Vad sa du? Ja, precis. Nu ska vi se här. Hur gör jag det då? Den där. Ja, jag förstår. Håll ut 30 sekunder. Vi har massor av tid, Katrina, så ha det bara roligt. Roligt heter det. Lugnt. Ta det lugnt. Det är ju ingen riktig prestation om man inte har något tekniskt missöde. Ja. Okej. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, jag börjar nu. Så här. Lyssnar du? Det är maj. Solen letar sig ner genom bladverket ner till mitt ansikte. Jag sitter här mitt på en parkbänk och blickar ut över killar med kakibyxor, randiga tröjor. I förra Bachelorette, killarna fick slåss för Fridas kärlek. De skrider fram, förbi mig, men inte ur mitt minne. Det är maj. Jag skulle vilja hitta någon. Hitta någon annan än mig själv. Jag tycker aldrig att jag får till det så som jag skulle vilja. Vad är mitt problem? Jag ringer min psykolog. Inga tider. Jag tittar på TV. De här 6 singlarna kanske letar efter dig, så titta nu. Här är jag! Martin är 31 år och bor i Stockholm med sina 2 grabbar. Han gillar spänning och full fart. Jag letar efter en tjej som är ungefär likadan, som har mycket fart i sig.
Till exempel skulle gå med på ett fallskärmshopp utan att tveka. Ta med sig tältet på hojen och åka ut någonstans och tälta en natt bara kanske, eller över en helg. Alltså det måste vara någon som kan ta lite skit under naglarna och ha roligt. Blir för deppig. Jag ringer mig själv. Tja! Hej, hej. Hur är det? Nå, det har väl varit bättre. Men du kan väl hitta någon? Kom igen nu lite. Jag orkar inte försöka längre. Men ärligt talat, hur mycket har du försökt egentligen? Tillräckligt mycket. Tillräckligt mycket. Jag ringer mamma. Hon är ju precis som jag. Kortare än alla andra. Vi pratar längd nu alltså. L-E-N-G-D. Längd. Jag är ju idag 120 centimeter. Det är ungefär som en normallång 8-åring. Mamma, hon är lite längre. 140 centimeter. När jag så kramar någon hamnar jag ofta i någon annans midja. Men det kanske är mitt minsta problem just nu. Ja, Lundell. Ja, hej, det är jag. Hej. Ja, kan vi prata lite nu? Ja då. Tycker du att din kortväxthet har varit jobbig när du liksom varit och träffar någon liksom? Absolut. Det tycker jag verkligen. Alltså, det är väldigt jobbigt. Just det här med den här nya kontakten. När man väl är i ett förhållande eller så, då tycker jag väl inte så. Mer än i ett förhållande jag har haft så tycker jag att där kände jag mig alltid underlägsen. Förstår du? Att jag hade alltid en känsla av att han skämdes för mig och så. Ja, men det är ju så här jag inte vill känna att jag ska känna liksom. Nej, precis. Det vill inte jag heller. Och så kände jag aldrig med pappa. Vad var det som gjorde det där att det inte... Ja, men Kristoffer var annorlunda. Alltså jag kände mig väldigt trygg med honom. Och han var också, ja, precis som en man ska vara. Alltså att som det ska vara i ett förhållande, att man känner att man kan alltså lita på varandra. Man kan ju aldrig lita på en annan människa till 100%, så att säga. Man kan ju aldrig, men just under den stunden man är tillsammans så är man på samma våglängd på något sätt. För jag tänker ju så här att jag kan ju börja känna att jag... Vänta nu. Vad försöker jag säga? Orden klibbar ihop sig. Nej, men att jag på något sätt att jag blir inte meningar så som jag vill. Minskar att jag utgår ifrån att någonting inte kommer funka då till exempel. Så att jag faktiskt inte... Du menar redan innan du överhuvudtaget visar att du är intresserad, eller? Ja, lite så. Jo, men så har det nog varit för mig också, att man utgår ifrån att man bara har en sorts relation, inte någon kärleksrelation. Ja, man bara är med, man är vänner men inget mer. Ja, och det är där jag börjar tröttna på liksom. Ja, jag förstår det. Och för det tror jag att så har jag nog. Jag har aldrig vågat, om jag har haft en väldigt, för jag har ju också precis som du att jag faktiskt hade många manliga vänner. Men jag vågade aldrig riktigt lita på dem ändå. Och på min egen attraktionskraft. Alltså jag dög till kamrat, men inte till mer. Så. Ja. Ska vi se. Det var då ett litet smakprov
på den och jag var så nervös när jag skulle sända det här. Det var liksom den första stora grejen jag gjorde. Jag gick fortfarande i skolan då, jag gick andra året. Och jag tänkte så här, det här kommer ju bli skitjobbigt. Men det blev det inte. Jag fick så mycket positiv respons och nu har jag inte den med mig. Jag tror att den fanns med där. Men det finns en kommentar som jag skulle liksom vilja visa för er. Och det var någon som skrev det på Sveriges Radios hemsida. Och då skriver hen så här att jag kände så mycket väl igen mig i personens tankar och erfarenheter. Jag är 62 centimeter längre. Jag är 202 centimeter lång. Men jag förstår precis. Och det är det här jag menar. Det går visst att göra funktionshinderperspektiv allmängiltigt för alla. För att vi pratar om någonting som berör alla. Kärlek, osäkerhet, ens egna hjärnspöken. Liksom. Vem har inte varit med om det? Liksom? Och det här gick så pass väl så att jag sen fick representera Sverige i tävlingen Pri Italia som är så här en av de största radio- och tv-tävlingar. Så liksom, det där är liksom mitt så här stående bara så här, kolla det funkar liksom. Om man liksom bara lyckas hitta hur man kan göra det. Ett annat projekt, eller det här är mitt examensprojekt som jag gjorde på skolan. Jag hade under lång tid gått och funderat på att jag aldrig hade haft eller har haft någon förebild, funktionsnedsatt förebild. Och nu förstår jag att det här är enorma krav jag ställer på den här förebilden. Men jag vill bara slänga ut det så att ni liksom förstår vad jag pratar om. Haft en funktionsnedsatt förebild som skulle kunna representera min kropp som visar sig sensuell eller bekväm i sig själv, i sin kropp. Och jag hade också tänkt så här, men ska jag göra någon form av radio på det här? Nej. För jag ofta, anledningen till att jag började med radio var ju dels för att jag älskar själva, det känns som att det är liksom kärnan av berättande liksom. Och jag har alltid varit så här, man behöver inte bild. Det är mycket, vem älskar inte radio? Bara sitta och lyssna och skapa sina egna bilder liksom. Och man behöver inte bilder bara så här för de ytliga. Men så kom jag på att det här kanske den gången jag faktiskt behöver bild. Jag har tidigare känt att det var väldigt skönt att vara bakom och inte alltid synas. Liksom. Det räcker med min röst. Men när jag började tänka på det här så tänkte jag ju, men jag ser ju aldrig någon som kan representera min kropp. Så jag kanske ska göra något test eller försök på att kunna göra något förslag på hur det skulle kunna se ut. Och då valde jag att göra en musikvideo med dansare från Danshögskolan och jag arbetar även med studenter på filmsidan. Där vi har då funktionsnedsatta och alltså personer med olika funktionsvariationer helt enkelt. Och det är en musikvideo som heter Det defekta är det äkta. Och då tänkte jag visa hur det blev. Hoppas nu det här funkar. Yes, gud vad härligt. Det är dags att lyssna på mig nu. Tja du, hallå där, hej. Mitt namn är inget annat än C-Train. Vågar ropa något fult till mig och jag tar hand om dig. Okej? Lyssnar du nu? Lyssnar du nu? Kolla mina moves. Kolla mina moves. Shit, vad är det där du bara drar händerna isär? We work it
jag ska vara ärlig så fattade jag det inte förrän en dag. Förrän en dag när jag gick upp i sängen, gick in i badrummet, förbi spegeln. Och jag bara... Vem är den där tjejen? Vem är hon? She's good looking. Se mer. Menar du verkligen mig? Du vet att du har det. Oh, stop it. Allt det defekta är det som är det äkta. Allt det defekta är det som är det äkta. Allt det defekta är det som är det äkta. Allt det defekta är det som är det äkta. Vem tror du att du är? Va? Vem tror du att du är? Alltså du, jag är ledsen, men just nu känner jag mig väldigt sensuell och skön. Så jag får ta och ringa tillbaka till dig senare. För vet du vad? We're sexy too. Tack så mycket. Då ska vi se här. Det här var inte jättelätt manövrerat hade jag ju trott att det skulle vara. Hjälp mig. Hur gör jag om jag vill komma tillbaka där? Jag kanske kan klicka. Nej. Ja, jag kanske bara kan... Ja. Nej. Ja, klicka. Ja, precis. Om du öppnar, ja. Tack så mycket. Man vet aldrig när man kan behöva hjälp. Ja, jag pratade ju förr om det här med stereotyper och jag vill liksom bara nämna det att det här med att man ska liksom bekämpa stereotyper. Faran med stereotyper är att de liksom kan, när de väl är formade så kan de börja genomsyra sig själva liksom. Och som gör att man ständigt råkar ut för olika situationer som man typ inte kan hantera och måste liksom kämpa sig ur hela tiden. Och jag tänker att den här videon var ju ett försök att kunna så här spräcka hål lite på det där. Att faktiskt någon gång få kunna se en funktionsnedsatt i ett annat perspektiv. Och det som var viktigt för mig var också att det skulle vara blandat. Det skulle inte bara vara funktionsnedsatta, för då är det återigen att det ska vara segregerat, utan jag vill liksom att vi ska vara inkludera en del av en gemenskap liksom. Ja. Ett annat projekt som jag har gjort är att jag har startat ett Instagramkonto på Instagram som heter En del av min vardag, där jag vittnar om det som vi pratar om idag, lite om dubbelt förtryck och om många situationer som jag ofta handlar i, som kan vara en blandning mellan rasism, sexuellt förtryck och funktionshinderdiskriminering. Och det var en dag när jag också bara fick nog. Jag var ute och gick in i en affär och råkade ut för följande situation. 14.00 Upplandsgatan. En kvinna råkade stiga på mig. Oj då, det var visst en riktig människa. Stämmer. Hihi. Och det här är ju liksom helt... Och jag bara så här, vad fan ska jag göra för någonting? Jag orkar inte med att alltid liksom ha liksom, jag har ju liksom händelser som jag skulle kunna sälja till allihopa för att kunna... det är ju liksom läggs ju på hög hela tiden.
Och jag har liksom haft massor med vänner som har sagt du måste börja skriva om det här. Och jag har liksom varit så här, ja, men på vilket sätt? Men då startade jag det här Instagramkontot där jag vid varje tillfälle jag råkar ut för någonting gör precis så här. Jag bara skriver direkt vad som händer och så skickar jag ut i cyberspace. Liksom. Och jag ska visa en annan situation här. Trädgården, det här är en nattklubb i Stockholm som är väldigt, väldigt populär. Okänd kille viftar med en babymössa framför mitt ansikte. Han, alltså kan inte du ta på den där? Det skulle vara så sjukt. Vad är en babymössa? Ja, det är ett baby hat, you know, like that they have when the sun is coming down. Ugly piece of, yeah. Alltså kan inte du ta på den här? Det skulle vara så sjukt kul. Det är en fucking babymössa. Ta på den själv om du tycker det är så himla kul. Han tar sig tillbaka, säger ditt ord är min lag. Tar sen ett steg fram och tungkysser mig. Och det här är också helt vidrigt. Och det vill visa på det här. Alltså det är ju verkligen en blandning. Varför skulle jag ta på mig en babymössa? Jag har inget det är väldigt tydligt att jag inte har något personligt space. Alltså min kropp är till för att tas på och kommentera whenever people would like. Liksom. Och jag liksom började publicera de här för jag tyckte också det här var ett sätt för mig att skydda. Det här var liksom jag tyckte att den här Instagramkontot blev ett ganska bra sätt för mig att jag behövde inte ösa ur mig själv, men jag kunde bara, dels blev det att så fort någonting hände kunde jag bara ta upp min iPhone och skriva i och bara ut. Det blev ett verktyg för mig att kunna hantera de här trakasserierna liksom. Och jag har väldigt, väldigt många följare på det här kontot. Det blev ganska stort i media, jag var i massa intervjuer och sådär. Och det som jag tycker är väldigt bra med det här kontot blev att jag började få folk kommentera ju liksom och bara herregud, kan det här ske? Nej, nu visas inte den där bilden, vad typiskt. Då ska jag bara läsa upp lite av de kommentarerna som kommer in. För det här tycker jag också är en tanke med att man kan kommunicera med varandra och starta igång ett samtal om hur vill man bli bemött. Du må läsa långsamt, inte för ja, jag ska läsa långsamt, absolut. Då ska jag bara bläddra förbi alla bilder på Färöarna jag har här. Det var många. Men herregud alltså. Där, nu ska vi se. Nej. Här säger en person då: har läst igenom hela kontot och känner mig mest arg. Vad är det för jävla människor som finns och hur beter de sig? Vill dock påpeka att det är toppen att du delar med dig av detta, att du orkar. Det kan nog lära människor, inklusive mig själv, mycket. Sen är det någon som kommenterat fy fan. Så är det någon som säger folk tror de kan bete sig hur som helst när man är utanför normen, vad det nu betyder. Bra jobbat att du orkar skriva ner och lägga upp i alla fall. Här är någon annan, helt sjukt. Vad sysslar folk med? Beundransvärt att du orkar dela med dig, men helt sjukt att du är med om allt detta. Det borde inte ske på 2010-talet. Tragiska människor. Och jag skulle inte kunna hålla med mer. Jaha, är det 5 minuter kvar nu? Ja, okej. Men ni fattar grejen. Det är ett fönster att kunna samtala med andra. Liksom. Och också att liksom belysa alla de här olika
händelserna och också att förtryck kan se ut på olika sätt. Det är lite det jag vill också förmedla med det här med att man kan råka ut för man kan bli utsatt för en mängd olika diskrimineringsgrunder i en och samma händelse. Liksom. Katrine, du har 10-15 minuter. Det var inte din alarm som Ja, ringde. nej, Så du har massa tid. Okej, jag förstår. Vad bra. Ja, men typiskt också. Där är en bild. Där är en bild där jag står och håller upp en mängd brev. Det var så att jag kom hem och fick ett jättekuvert från en årskurs 7 i Malmö. Och ett brev från en lärare som berättade att hej, vi har läst och sett intervjuer av dig och gått in på en del av min vardag och haft en hel dag där vi pratat om hur man bemöter andra och funktionshinderperspektiv och sådär. Och så fick jag liksom 30 handskrivna brev från så här 13-14-åringar och en film där de hälsar till mig liksom. Och det var typ, jag blev helt tårögd och de här ungdomarna är väldigt roliga för att de pratar om folk brukar tracka mig för det här. Jag vet exakt hur du har det. Min arm ser ut så här. Så att liksom, det var väldigt så här, kändes liksom ganska genuint liksom. Och med det menar jag också att det går, alltså vissa dagar så känns det ju väldigt tröttsamt och motigt och tungrot. Men ibland kan man liksom få en bunt handskrivna brev liksom. Det finns de här väldigt starka ljuspunkterna också liksom, som jag tycker liksom är minst lika viktigt att lyfta upp och betona liksom. Och också liksom, vad finns det bättre än att kunna liksom nå fram till ungdomar? Det är ju ändå de som ska ta över det här en dag liksom. Och också då att det faktiskt gick att göra funktionshinderperspektivet giltigt för även 13-14-åringar liksom. Det är helt möjligt. Jag tänkte avsluta. Jag vill också poängtera att jag jobbar ju inte bara med funktionshinderperspektiv. Jag gör ju om andra saker också. Och senaste året har jag jobbat på Utbildningsradion i Stockholm. Där jag har varit med och producerat och programlett ett historieprogram för unga vuxna. Där vi har lyft 8 stycken osynliga grupper vars historia inte har berättats. Och då har jag bland annat lyft upp de funktionsnedsattas historia, transpersoners historia, kvinnohistoria, Sápmi och så vidare. Och en av de saker som jag också gjorde vid sidan om var att göra 1 minuters videos som lades ut på sociala medier. Det heter Teori på minuten. Där jag går igenom ett begrepp. Och det här är också lite det att man måste ju få se. Jag känner ändå nu, eftersom jag är funktionsnedsatt och är programledare så tycker jag ju om. Alltså det finns en tanke med att faktiskt få synas mycket överallt för att kunna ge folken. Det där skulle jag också kunna göra. Liksom. Så jag ska visa en av de här teori på minuterna som jag tror handlar om gentrifiering. Vi får se. Har du någon gång lagt märke till att ett område helt plötsligt börjar invaderas av finansvalpar med portföljer och människor som verkar älska stora skägg och mikrobryggerier? Gentrifiering, det är en statushöjning av ett område. En levlar liksom upp. I början så kanske området anses ruffigt och inte så hippt. Och kanske till och med lite kriminellt. Men när staden växer så börjar området piffas upp, bostäder snyggas till och kaféer poppar upp i varenda gatan. Simsalabim så har priserna stigit och invånare med högre inkomst har flyttat in. De som är för menar att området blir tryggare, snyggare. Det är bra för de som bor där. Medan de som är emot menar att de sociala klyftorna ökar. Så det du har lagt märke till kallas för gentrifiering. Hej då! Ja. Så sånt där gör jag också. Ja.
Så liksom alla bäckar små liksom. Och det jag vill avsluta här är ju det jag nämnt hela tiden, men jag vill liksom pränta in det i era hjärnor så ni fattar. Det är fullt möjligt att få funktionshindrade perspektivet allmängiltigt, och olika berättelser kräver ibland olika verktyg för att kommuniceras. Ibland är det radio som är tanken, ibland är vanlig text mycket bättre, ibland behövs bild och man kanske ska vända sig till tv-mediet. Det var allt. Tack för att ni har lyssnat. Tack för det, Katrine. Tack. Och Doris har en ting till dig också. Ja, hej. Ja, vad fint. Tack för att ni ville ha mig här. Inspirerende, och jag är inte tvivl om att du är en förebild för många människor. Ja, tack. Tack. Tack så mycket. Ja, har ni några frågor så är det bara att passa på. Nej, inte sån presserande, men så tar vi det måske Annars får ni senare, komma Katrine. fram. Ja. Fordi kaffen är nämligen klar ute i foajeren. Så tack för nu, Katrine, och välbekomme. Vi tar kaffepausen och vi startar här inne precis klockan 11:00. Välkommen igen in efter kaffe. Jag hoppas I har nytt kaffe och vatten och att det minklar lite, som ju också är ohyggligt viktigt. På programmet nu har vi Kim S. Rasmussen, som är för sammanslutningen av unga med handikapp i Danmark. Varsågod, Kim. Ja, tusind tak. Og tusind tak for invitationen til den her virkelig spændende konference her på meget, meget smukke Færøerne. Jeg fik en meget fin taxatur, sådan den lange rute hen over øen i går ude fra lufthavnen. Det var virkelig flot. Der var en taxichauffør, der stoppede, og vi kunne tage billeder og alt muligt. Det var rigtig fint. Men ja, som sagt, så hedder jeg Kim Steimel Rasmussen og kommer fra sammenslutningen af unge med handicap i Danmark. Og jeg skal fortælle lidt om, hvad vi har gjort i Danmark i sammenslutningen af unge med handicap, hvor vi egentlig har haft nogle store indsatser omkring seksualitet og handicap siden 2010. Og jeg vil lige gøre en advarsel eller en reklame. Der kommer til at være billeder af nøgne mennesker i mit oplæg. Men jeg tænker, man kan jo ikke tage til en konference om seksualitet uden at se billeder af nøgne mennesker. Det vil da være en dårlig konference, vil det ikke? Så det får jeg se. Som sagt, så har vi siden 2010 arbejdet med store udviklingsprojekter omkring seksualitet og handicap. Og jeg vil prøve at gennemgå nogle af dem, så kan I måske bruge det som inspiration, uanset hvor I kommer fra, eller til advarsel, hvis I i hvert fald ikke vil gøre, som vi har gjort, men det kan I jo få at se. Vi har lavet de her store udviklingsprojekter. Det ene, der var seksualpolitik på specialskoler. Så har vi lavet det, der hedder Ligelyst 1 og 2. Og det nyeste, vi laver, det er et projekt omkring multiple funktionsnedsættelser. Dem med de aller sværeste handicap, som ikke har noget sprog, har brug for 24 timers støtte og pleje. Man er lidt i tvivl om, hvordan kan de give samtykke? Kan de overhovedet give samtykke til noget? Men som jo selvfølgelig stadigvæk har en seksualitet. Hvordan kan man som personale arbejde med at understøtte den seksualitet hos de her mennesker? Jeg vil lige sige lidt om sammenslutningen af unge med handicap og mig selv. SUM er en paraplyorganisation for ungdomshandicaporganisationer. Så vi har ikke som sådan individuelle medlemmer, men vi har medlemsorganisationer som medlemmer. Og vi har lige nu 13 ungdomshandicaporganisationer som medlemmer. Og vi arbejder så med projekter og indsatsområder, som går på tværs af handicap. Så vi har ikke noget, der kun handler om blinde eller døve. Det er ting, der går på tværs. Så vi har haft projekter omkring tilgængelighed til live musik, for eksempel. Vi har tilgængelighed til ungdomsuddannelser eller fritidsliv. Og så har vi så haft det her med omkring seksualitet, som jo selvfølgelig også går på tværs af handicap, fordi uanset hvilken handicap man har, har man jo en seksualitet. Og jeg har selv været ansat i SUM siden 2010, og har under næsten lige siden 2010 arbejdet med seksualitet og funktionsnedsættelser. Jeg er selv uddannet pædagog og seksualvejleder, som Jens nævnte under sit oplæg. Jeg er en af de 400, der er blevet uddannet i Danmark.
Og jeg er også formand for Seksualvejlederforeningen. En parentes, men det er ikke det, jeg kommer at tale om i dag. Godt. Jeg vil kaste mig ud i det. Jeg har en halv time. Jeg har meget, jeg vil sige, så jeg håber, jeg kan få klemt det hele ind. Det første, vi startede med at lave, det var det her projekt Seksualpolitik på specialskoler. Og det her, det er bare et udklip af vores hjemmeside. Det var et projekt, der kom fra en lidt alvorlig baggrund, og det er jo, at børn og unge med handicap har meget større risiko for at blive udsat for seksuelle overgreb end andre børn og unge. Det er nogle undersøgelser, der ligesom går igen og igen, og der er lige kommet en ny undersøgelse i Danmark, som igen viser det samme. Børn og unge med handicap har meget større risiko for at blive udsat på både vold og seksuelle overgreb. Og det kan blandt andet lidt hænge sammen med, at personalet på landets specialskoler i Danmark, hvor mange af de her børn og unge befinder sig, ikke rigtig er uddannet til hverken at opdage seksuelle overgreb eller forebygge seksuelle overgreb. Og det kan man bruge en seksualpolitik til, fordi der får hele skolen nedskrevet et sæt retningslinjer for, hvordan skal vi både agere, hvis vi har en mistanke om, at der har fundet et seksuelt overgreb sted, eller en viden om, at der har fundet et seksuelt overgreb sted, og hvordan kan vi forebygge? Hvordan kan vi arbejde med seksualundervisning, sådan så de her børn lærer om deres egne grænser, andres grænser, deres egen krop, deres egen lyst. Hvad sker der i puberteten? Hvad er det for nogle forandringer, ens krop gennemgår? Hvad så, hvis man bliver forelsket i nogen? Alle de her ting, som er grundlaget for, at man kan have en sund seksualitet fri for overgreb. Noget af det, vi gjorde, vi rejste rundt i hele landet og besøgte specialskoler og satte dem i gang med at lave deres egen seksualpolitik, fordi den seksualpolitik skal jo tilpasses det sted, man nu er, for det er jo mange forskellige typer af børn og unge, der går på de her specialskoler. Men noget af det, vi altid gjorde, når vi kom ud, det var egentlig at lave sådan nogle dilemmaøvelser sammen med personalet. Og jeg har lige taget en af dem med, så I kan se. Altså jeg kan sige, det kommer fra den her hjemmeside, den er stadigvæk aktuel, og den hedder www.projektseksualpolitik.dk. Nå, det burde jeg lige have fået med. Men vi udviklede sådan en værktøjskasse, som alle skolerne fik udleveret, og så kunne de selv arbejde videre med det. Og blandt andet var der de her dilemmakort i, det var netop for, at personalegruppen skulle komme i gang med at tale om det her, fordi mange steder også, som den her konference hedder Bryd tabuet, der er der stadigvæk tabuer ude på de her specialskoler omkring at tale om det her med seksualitet. Så det handler om at komme i gang med at tale om det. Det er i hvert fald det første skridt til at få nedbrudt de her tabuer. Og så kan man jo sidde i personalegruppen, og så kan man løse sådan et dilemma sammen. Og jeg kan jo lige prøve at læse det op. Det handler om Martin og Thomas, som er henholdsvis 13 og 14 år, og de har begge Down-syndrom og går i hver sin klasse i skolen. På det sidste er de begyndt at tilbringe mere tid sammen. Nogle gange holder de i hånd, andre gange sidder de på skødet af hinanden. De virker begge glade og vel tilpasse. En dag ser en af dine kolleger, at drengene går ind i buskadset bag ved skolen, trækker hinandens bukser ned og rører ved hinandens tissemænd. Din kollega henvender sig til dig og mener, I skal få det stoppet. Hvad gør du? Og så er det med at komme i gang med den her diskussion, og hvis jeg nu havde en time, så ville jeg gerne have sat jer i gang med det her, og snakke om det her, fordi der er nok nogle af jer, der måske har været i sådan en situation her, og hvordan håndterer man det? Der er noget med en seksuel lavalder, de er begge to glade. Hvad betyder det? Er der risiko for overgreb? Hvad med deres forældre? Kan vi inddrage dem? Og altså, der er virkelig mange forskellige lag, og det handler om bare at komme i gang med at tale om det. Noget af det her, det hænger jo selvfølgelig sammen med seksualundervisning. Og seksualundervisning, det vil jeg lige nævne lidt om, fordi jeg tænker, der er nogle forhold, der er sammenlignelige mellem de nordiske lande. Og jeg forestiller mig, at det her fag er et almindeligt fag i alle de nordiske landes folkeskoler. Sundheds- og seksualundervisning og familiekundskab. Og selv når jeg har været ude på danske specialskoler, så er der nogle gange, at de har været lidt overrasket over, at det egentlig er et obligatorisk fag, det her seksualundervisning. Det kan godt være, det er det samme, men nu kan jeg i hvert fald nævne, hvordan det er i Danmark, og så kan I jo ligesom se, om det kan oversættes til jeres land. Det er et obligatorisk emne, og der er nogle forskellige trinmål efter 3., 6. og 9. klasse, man skal have gennemgået. Det er så et timeløst fag,
og det påhviler skolelederen at træffe beslutning om, hvilke fag undervisningen i de obligatoriske emner skal foregå i. Og noget af det, vi opdagede, når vi kom ud på specialskolerne, var, at det nærmest aldrig fandt sted, det her seksualundervisning for, for den her målgruppe. Og det er jo rigtig ærgerligt, fordi man kan måske sige, at de har dobbelt brug for den her seksualundervisning, fordi de har svært ved selv at finde deres egne oplysninger, som andre måske normalt fungerende børn og unge vil have. De kan gå på nettet, de kan tale med deres venner. De har god seksualundervisning, og de her, som har virkelig svært ved at forstå deres egen krop, måske fordi de er udviklingshæmmede eller har andre forskellige former for handicap, har måske dobbelt så meget brug for det her seksualundervisning. Og der var faktisk nogle lærere ude på specialskoler, som blev lidt overrasket over, hvad der egentlig ligger i det. Og nu, jeg kan godt se, at det er meget, meget småt det her, men jeg skal nok prøve at læse det op. Det er ligesom delt ind i 2 forskellige grupper. Det ene, der hedder sundhed og trivsel, det andet hedder køn, krop og seksualitet. Og det her, det er altså færdigheds- og vidensmål efter 3. klassetrin. Og nu springer jeg lige lidt hen. Der er noget her omkring personlige grænser. Eleven kan give udtryk for egne grænser. Eleven har viden om personlige grænser. Det her det er obligatorisk stof for folkeskoler og også for specialskoler. Der er ikke særlige vidensmål for specialskoler i Danmark. Det her det er simpelthen noget, som alle børn skal kunne lære efter 3. klasse. Eleven kan beskrive følelsesmæssige reaktioner, og eleven har viden om følelser. Eleven kan samtale om kønsroller og mangfoldighed. Eleven har viden om kønsroller. Eleven kan samtale om kroppe og mangfoldighed. Eleven kan sammenligne familieformer. Og eleven kan forklare, hvordan man får børn. Det er faktisk vidensmål efter 3. klasse, det her. Der skal I faktisk have gennemgået med de her elever. Alle de her ting omkring grænser, kroppe og mangfoldighed, kønsroller og mangfoldighed, familieformer, og hvordan får man børn. Og det var der faktisk nogen, der var ret overrasket over, når jeg kom ud på specialskoler. At det er efter 3. klasse, der skal de vide det her. Det her det er jo fundamentet for, at man kan have en god seksualitet fremover, at man kender sine egne grænser. Man kan beskrive følelsesmæssige reaktioner, man kan tale om kroppen. Og så kommer vi videre til 6. Efter 6. klassetrin. Eleven kan respektere egne og andres personlige grænser. Eleven kan vurdere betydningen af gode venskaber. Eleven kan analysere, hvordan normer for køn og krop kan påvirke børn og unge. Eleven kan diskutere pubertetens betydning for identitet og relationer. Eleven kan beskrive seksuel mangfoldighed. Det her er obligatorisk stof på folkeskoler og specialskoler. Det er lige en lille påmindelse, jeg lige har taget med her. Så nu vil jeg bare lige gå igennem de her ret hurtigt her, fordi vi skal også videre. Ja. Det er så efter 9. klasse. Dem tror jeg bare, jeg springer hurtigt over. Men ja, og det var, når vi kom ud, fandt vi ud af, at det var ret nyt for mange mennesker, det her med, at det var obligatorisk stof. Godt. Nu går jeg videre til næste projekt. Det kan godt være, det går lidt hurtigt. Men jeg kommer til at sidde i et panel til sidst i dag, hvis I har nogle spørgsmål. Det er ikke sikkert, der kommer til at være tid til det. Og jeg tænker nemlig, Kim, at der kan man så tage nogle af de dilemmaer, eller diskutere mere, som du ikke kan nå nu. Ja, og så vil jeg også bare sige, at selvom det står med lidt småt, alle har fået præsentationerne, og det bliver også lagt ud bagefter. Ja. Bare så du ikke bekymrer dig om det. Ja, bare om. Godt. Det brugte vi så de første 3 år på, det var at lave de her seksualpolitikker på specialskoler. Og hvis I sidder i en specialskole, I gerne vil i gang med en seksualpolitik, så kan I kan stadigvæk hente de materialer inde på den hjemmeside, jeg viste før. Så lavede vi det projekt, vi kaldte Lige Lyst. Og det havde ligesom 2 forskellige indsatser. Det ene, det var en tabunedbrydende kampagne, som var rettet imod den brede offentlighed i forhold til at nedbryde tabu og fordomme omkring seksualitet og handicap. Og det andet var at lave seksualundervisning til unge med funktionsnedsættelser. Fordi det havde vi jo set i det tidligere projekt, og det havde de nærmest aldrig fået. Så der var jo en hel generation af unge udviklingshæmmede eller andre handicap, som jo slet ikke havde fået seksualundervisning igennem hele deres skoletid, som ligesom havde et efterslæb. Så der lavede vi en hel masse seksualundervisning for dem. Vi kaldte det lige lyst, fordi det ligger jo op af lige værd og lige berettigelse og lige rettigheder. Men lysten er jo også den samme. Det er jo også lige lyst, man har. Og vi skød hele projektet i gang med den her kampagne. Og hvorfor havde vi lavet den kampagne? Det er fordi, der er en masse tabuer og fordomme omkring mennesker med handicaps seksualitet. Og den første og den
mest gennemgribende, eller den værste, eller hvad man skal sige, det er, at unge med funktionsnedsættelser har ingen seksualitet. Og det vil vi jo gerne en gang for alle stå et stort søm igennem og sige, det har de. Alle har en seksualitet. Eller unge med funktionsnedsættelser er ikke seksuelt aktive, eller de kan ikke være seksuelt aktive, eller det fungerer ikke dernede. Det virker ikke, men det passer jo heller ikke. Og det gjorde vi med at lave en fotokampagne, som vi sendte ud på gymnasier i hele landet. Og nu er der nogle af de her billeder fra kampagnen. Vi fik fat i en masse unge mennesker, nogle frivillige i vores organisationer, i vores medlemsorganisationer, som vi spurgte, om de havde lyst til at være med til det her projekt og nedbryde nogle tabuer og fordomme om seksualitet og handicap, og smide deres tøj og fortælle deres historie. Og på den måde vil vi jo gerne vise, at unge med handicap er jo nøjagtigt det samme som alle mulige andre. Der er jo ikke nogen forskel. Det er jo de samme drømme om sex og kærlighed og følelser og fremtiden, som alle mulige andre har. Så de smed deres tøj, og så fortalte de deres historie. Det havde vi på sådan nogle store plancher, som vi sendte rundt. Og vi har for eksempel, så har vi Vicky og Thomas heroppe, som er meget forelskede, men et problem de havde, det var, at de ligesom boede i hver sin ende af landet, eller måske med 2 timers mellemrum i Danmark. Og så har man har en konto af ledsagertimer. Man har 15 ledsagertimer om måneden. Jeg tror, den ene havde 8 timer, den anden havde 15 timer. Så skal man bruge 2 timer af sin ledsagertid på at køre hen til den anden, og så kan man være sammen i 4 timer, og så må man bruge 2 timer på at køre tilbage igen, og så har man brugt hele sin ledsagerkonto på den måned. Så det var jo også et af de problemer, som de måske rendte ind i. Og et andet af de problemer, de havde, det var, at det ikke altid var personalet egentlig var villige til at hjælpe dem i forhold til det her med seksualitet. Fordi det kræver lidt hjælp at komme ud af kørestolen og ned og ligge på den her madras sammen, så man kan være nøgen sammen. Så nogle gange så måtte de køre hen og kigge på vagtplanen for at se, hvem kommer på arbejde på torsdag, hvor vi havde tænkt os, at vi gerne ville ses. Nå, der kommer en, hun har ikke så meget lyst til dem, så må vi ses en anden dag, hvor en af de andre er på vagt. Og det er jo lidt ærgerligt, at ens kærlighedsliv skal være afhængig af, hvem der lige er på vagt den dag. Og inde på ligeløst.dk, der kan man se alle billeder fra kampagnen. Der er 12 i alt. Jeg har kun lige taget et par stykker med. Og læse alle deres historier. Så havde vi en meget dygtig fotograf, der hedder Maria von Fara, som har taget billederne. Og hun tog alle de her billeder til kampagnen, og hun tog nogle ekstra billeder undervejs. Og så sendte hun et af billederne ind til årets pressefoto, som er en konkurrence i Danmark blandt pressefotografer. Og så vandt hun med et billede, som jeg vil vise nu. Og det er det der billede, hun vandt med. Og det er jo også et tankevækkende billede, synes jeg, fordi man kan jo sætte sig ind i alle personernes sted, tænker jeg. Altså, hvordan vil du have det, hvis du havde en funktionsnedsættelse, at der skulle være 2 mennesker til stede i dit rum, før du kunne ligge nøgen i sengen med din kæreste? Men også, hvordan vil du have det, hvis du var den, der skulle give assistance og skulle hjælpe 2 mennesker til at have sexliv, eller have sex, og komme så tæt på. Så det var jo ganske interessant. Og det er jo, det skal til, før det der kan finde sted. Det ser jo meget hyggeligt og romantisk ud, men der er altså ligesom, der skal noget til, der skal det der til, før det kan finde sted. Og det må man jo også tage stilling til med sig selv omkring, er jeg villig til det, eller er jeg både villig til at spørge om det, hvis jeg har et handicap, men er jeg også villig til at udføre det, hvis jeg er hjælper, hvis jeg er assistent for nogen med et handicap. Godt. Så lavede vi en masse seksualoplysning, og det vil jeg ikke gå mega meget ind i, fordi jeg skal lige nå at sige noget mere. Vi tog ud til 1200 unge med funktionsnedsættelser og lavede seksualundervisning, som vi tog lidt fra nogle forskellige andre steder, og vi tilpassede det, og vi lavede noget nyt, og vi lavede en hel masse forskellige virkemidler, fordi vi skulle prøve at anpasse det til en masse forskellige former for funktionsnedsættelse, både udviklingshæmning, men også fysiske handicap osv. Og lavet en forskellig masse niveaudelinger. Og alt det har vi samlet ind i det her, der hedder metodekatalog inde på ligeløst.dk, hvor man kan finde en masse forskellige metoder. For eksempel er der et tema omkring krop og anatomi, som man vil kunne bruge som fagpersoner til at undervise omkring krop og anatomi. Fordi der er rigtig mange af de her unge mennesker, som
ikke har fået undervisning omkring, hvad sker der egentlig, når jeg kommer i puberteten? Hvad sker der med alle de her forandringer i min krop, som jeg måske ikke forstår, hvis der aldrig nogensinde er nogen, der har fortalt mig om det. Og det er også det, man måske kan være med til at forebygge overgreb. Fordi hvis man ikke ved, hvad det er, der foregår med ens krop, og der er en hel masse ny lyst, og der er ikke nogen, der har fortalt en om onani og sex, og jamen, så bliver man jo helt eksploderet til sidst, fordi man ikke ved noget. Der er aldrig nogen, der har fortalt noget. Og så er det jo, at der måske godt kan forekomme nogle uheldige situationer. Enten at man får overskredet nogle andres grænser, eller man ikke får sagt nej tydeligt nok, når nogen andre er i gang med at overskride ens grænser. Så det er utrolig vigtigt, det her med seksualundervisning. Det sidste skud på stammen, som vi har udviklet, det var, som jeg nævnte, det her med multiple funktionsnedsættelser og seksualitet. Fordi det udgør sådan en helt særlig niche. Der er ikke rigtig noget for os, der sådan er tabu, så vi prøver bare at bryde ind alle steder, hvor der er tabuer. Og det gjorde vi med det her projekt omkring multiple funktionsnedsættelser og seksualitet. Og som jeg nævnte før, så er det dem med de aller sværeste handicap, uden sprog, har brug for 24 timers hjælp og støtte, er i kørestol, er blebrugere, kan ikke udtrykke, hvad de... måske kan de udtrykke, hvad de synes godt om, eller ikke synes godt om, men de har måske ikke noget sprog. Og så er der måske nogen, der tænker sådan, jamen, seksualitet og multiple funktionsnedsættelser, hvad vil det sige? Eller sådan, de kan da ikke have sex, eller sådan. Men det kommer lidt an på, hvordan man definerer seksualitet, og vi bruger jo en meget bred definition af seksualitet. Vi lægger også meget af den her passus, der kom fra WHO, som du også nævnte før, Jens, omkring det her med seksuel helse eller seksualitet er en del af hvert menneskes personlighed, og det er ikke bla bla. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har stødt på den tidligere. Men seksualitet indeholder selvfølgelig sex. Det er en del af det, men altså, der er jo rigtig mange andre ting under det her begreb seksualitet. Altså sensualitet, status, nysgerrighed, bekræftelse, ømhed, intimitet, kærlighed, sanselighed, kommunikation, fantasi, forførelse, nærvær, lyst, berøring, kropsbevidsthed, følelser, livsglæde, identitet og alt muligt andet. 1000 andre ord. Så altså sex er jo bare en lille delmængde af det, vi kalder seksualitet. Noget af det, jeg kom frem med i den her rapport, og jeg skal sige, at jeg tog 20 rapporter med, som jeg har lagt herude bagved. Jeg kunne se, at der var nogen, der havde fundet dem, så I må prøve at dele som. Jeg havde ikke plads til så mange. Jeg lavede den her skala for mindste indgreb, jeg kalder den skala for mindste indgreb ved støtte til seksualitet for mennesker med multiple funktionsnedsættelser. Det er et meget langt ord. Men grunden til, at jeg gjorde det var fordi, tit så, når jeg taler om det her med seksualitet og multihandicap eller multiple funktionsnedsættelser, så var der nogen, der var sådan, jamen skal man så bare ringe efter en prostitueret til dem? Og det er sådan, nej, stop. Det er alt for meget, det er alt for vildt. I skal altid gå frem efter det mindst indgribende, når I skal give støtte til seksualiteten. Især med dem her, som ikke har noget sprog, hvor I ikke rigtig kan finde ud af, hvad de kommunikerer. Altså det andet, det ville jo være, det kunne jo være, at I begik et overgreb mod dem, hvis I ringede efter en sexarbejder, når I opdagede en eller anden form for seksuel kommunikation fra den her borger her. Og nu vil jeg lige prøve at vise, den er inddelt i sådan 3 sektioner. Og det skal ligesom forstås som en flydende skala, hvordan man kan give forskellig seksuel støtte. Og den første del af det er nogle af de ting, man egentlig kan umiddelbart iværksætte med almindeligt samtykke fra borgeren. Altså når man kender borgeren, man kender lidt den kommunikation, som borgeren har. Man kan se, når han siger sådan, ja eller nej, uden at han har et sprog, så er man sådan rimelig sikker på, at det er okay. Og hernede der er det mindst indgribende, og der kan man sige, der har jeg skrevet, gør ingenting som det mindst indgribende, men det vil jeg ikke anbefale. Og jeg kan også huske, Jens tidligere også i jeres bog, der har I skrevet det her med i Sverige, der siger man, hvis man ikke har gjort noget, så har man ikke gjort noget galt. Men i Danmark siger vi, hvis man ikke har gjort noget, så har man gjort noget galt. Fordi man bliver nødt til at handle på den her kommunikation. Hvis der kommer en meget tydelig kommunikation fra en borger omkring noget seksualitet eller noget seksuel frustration,
så kan man ikke bare lukke det ned, man bliver altså nødt til at handle på det. Man bliver nødt til at gøre et eller andet. Og det mindste, man kan gøre, det er da i hvert fald, at borgeren kan få lov til at have åben ble ved sengetid eller pause. Og noget af det, jeg har oplevet, jeg har selv arbejdet med den her målgruppe med multihandicap, som er blebrugere, det er for det første så, når man åbner blæen, og den skal skiftes, så hånden siger, zip, den rører derned. Og så råder den lidt rundt. Og så er der nogen, der siger, ej, kan du få hånden ud, du får tis på fingrene. Og det er sådan lidt, nå okay, altså hvad er det værste, der kan ske? Hvad med bare lige at lige give et kvarter eller en halv time eller et eller andet med den her borger, som jo tydeligt kommunikerer en eller anden form for behov. Er det seksualitet, eller er det kropsbevidsthed, eller hvad er det? Er det ikke lige meget? Altså det virker som om, at det er et behov, der er. Så hvad med bare lige at lade blæen stå åben? Se sig selv i fuld figur i spejl. Der er jo rigtig mange af dem her, som så ligger de i sengen, og så bliver de liftet ind på en badeleje, og så bliver det vaske, og så bliver man liftet over i kørestolen. Og så kan man måske blive kørt hen foran spejlet, og så kan man se det her af sin krop i spejlet. Hvad med at få set sig selv i fuld figur i et spejl, altså et spejl med hjul, man kan køre hen, og måske lave nogle forskellige vinkler, man kan se det hele. Ha' spejl op i loftet, ude i badeværelset, når man er i bad, når man ligger gerne på sådan et senge eller et badeleje, så kan man se den nøgne krop i fuld figur i et spejl for de her mennesker her. Det handler også om netop det her med kropsbevidsthed. Det er jo en del af det her med kropsbevidsthed, at man bliver bevidst om, hvilken krop man har. Seksualundervisning. Det er jo obligatorisk på specialskoler, som jeg lige har været inde i. Vær helt nøgen. Benytte lejringspuder ved nøgentid, så borgeren bedre kan nå forskellige steder på kroppen. Det vil sige, når man er nøgen, så kan man måske lægge en pude, en lejringspude under armen eller et eller andet, så hånden måske har bedre adgang. Og det er nogle af de ting, man kan gøre, uanset hvad. Bare med borgerens almindelige kommunikation. Så det næste her, der kan man sige, det kan iværksættes efter grundige overvejelser med opfølgning i det der af direkte involvering af andre personer, og vurdere, om indsatsen kræver en særskilt handleplan. Og det var også det, som du talte om, Jens, omkring det her med at lave en handleplan for seksuel støtte. Det er for eksempel noget med at tilbyde mere berøring i hverdagen uden gummihandsker, fordi det her med berøring, hudkontakt skaber oxytocin, som jo er forbundet med lykke og velvære. Også for de her mennesker, som er multihandicappede, som måske ikke får så meget berøring i hverdagen, kan vi prøve at tilbyde mere berøring. Tilbyde borgeren alenetid med bruseren i forbindelse med bad. Når man alligevel er i bad, så kan man måske ligge med bruseren og køre den rundt forskellige steder. Tilbyde vibrerende genstand i forbindelse med alenetid. Hvis man ligger der med hånden, kan man så begå et overgreb på sig selv, hvis man har en eller anden genstand, en kugle eller et eller andet, der kan vibrere. Det kan man vel ikke. Så er der det her, hvor det begynder at blive sådan lidt, nu bliver vi nødt til at tænke lidt over det. 2 borgere tilbydes at sidde ved siden af hinanden. Hvis de fatter interesse for hinanden, så skal man jo bare være sikker på, at den ene ikke hiver øjet ud på den anden eller et eller andet. Så skal man ikke gøre det. Så bliver man nødt til lige at tænke over, går det her an? Håndmassage og fodmassage. Ja. Kropsmassage. Og 2 borgere til ligger tæt ved siden af hinanden. Påklædt kan man også gøre. På en madras i måske et sanserum, hvor der er musik og lyd og sådan noget. Rette bruseren mod borgerens kønsorganer, hvis borgeren ikke kan nå selv. Det skal man altså også lige tænke over. Kan jeg nu gøre det her, uden at det bliver et følsomt overgreb for borgeren? Og så kommer vi ind i dem, hvor det er mest indgribende. Og der skal man i hvert fald have en handleplan her. Kan man tilbyde pornografisk materiale, altså film eller billeder? Seksual oplæring, aktiv sexhjælp, sexarbejder. Og igen, gør ingenting, som det mest indgribende. Der skal man virkelig tænke sig om med den her gruppe af borgere. Man skal have en handleplan, hvis man skal ud i de her ting her. Og så er der selvfølgelig noget på den anden side her, som er ulovligt. Og det er, at man selv er sexpartner med borgeren. Det må man ikke. Det er ulovligt. Man må ikke give seksuel oplæring, hvis borgeren modsætter sig. Det er også ulovligt. Så ja. Godt. Og tiden? Yes. Fedt. Jeg nåede det. Så det var bare lige et hurtigt dyk ned i nogle af de forskellige ting, vi har lavet i sammenslutningen af Unge med Handicap siden 2010. Og ja, hvis I har flere spørgsmål, så tag fat i mig, eller skriv en mail til mig på det. Og jeg er i panelet senere. Ja. Tak, Kim. Jeg hørte dig første gang på Årland, og jeg er stadigvæk i dag imponeret over det her. Tak. Og lidt overrasket. Så ja. tak. Ja. Tusind tak.
Ja, så ska vi byta välkommen och jag ska säga att jag är liksom Doris imponerad över de här föreläsningarna hittills. Och jag ska poängtera att det är alltså NVC som har varit som har arrangerat att få alla de här spännande personerna till Färöarna. Många av er som sitter här kommer från Färöarna och vi har som vi har sagt i socialministeriet varit med till att arrangera dagarna, men det är absolut NVCs att ha fått alla de här spännande personerna här upp, så det är vi glada för. Och så ska jag säga att någon av presentationerna har sån lite lilla eller små texter, men jag har fått alla presentationerna sett och det blir också uppdaterat och lagt ut på hemsidan, så det är tillgängliga efter. Så jag behöver inte stressa över hvis jag inte ser det hela. Och så vet jag om jag ska prova Kims år om att prova advarsel eller reklam, men ute i foajeren, faktiskt bak vid kaféen i ett hörne, där har Allmänverket, socialförvaltningen satt upp en bås med upplysningsmaterial som handlar om hjälpmedel, och de har sån en folder här om att bryta tabu. Hvis det skulle vara någon som inte har sett det, så är det alltså liksom lite bak vid kaféen. Så det har jag gått tid till att se på i pauserna. Och så är vi kommit till Julia Banner, forskare. Gör så väl. Tack så mycket. Jag heter alltså Julia Banner och är forskare och ska prata om min doktorsavhandling som jag gjorde klart förra året vid Göteborgs universitet i Sverige. Just nu arbetar jag i England, men jag kommer nu alltså prata om min svenska forskning. Julia, lige för du startar, jag kan ge dig ett vink när du har 5 minuter och tiden är fin hittills, så det är inte någon stress med tidsmässigt. Okay. Tack. Och det här som jag ska prata om är ju hur man hanterar sexualitetsfrågor inom personlig assistans i Sverige. Och personlig assistans är alltså brukarstyrd assistans. En rättighet som finns i Sverige för personer med omfattande funktionsnedsättningar. Och det jag ska gå igenom idag tänkte jag är hur sexuella rättigheter kan förstås i relation till funktionshinder. Vems rättigheter som har företräde i assistansrelationen, alltså där det är en assistansanvändare, brukaren, och en personlig assistent, den som arbetar. Och förslag på utvecklingsarbete inom funktionshinderverksamheter. Och här drar jag lite mer generella slutsatser för att jag tänker att det här är sånt man kan använda även i andra funktionshinderverksamheter förutom personlig assistans. Och min forskning handlar om personer med fysiska funktionsnedsättningar, men jag tänker att vissa frågor kan också passa till andra funktionshindergrupper. Men vad är då sexuella rättigheter? Det är ju en del av de mänskliga rättigheterna och de är universella. Det betyder att de gäller även personer med funktionsnedsättning på precis samma sätt. Och det här handlar bland annat om rätten att besluta kring sin sexualitet och sina relationer. Men också rätten till stöd kring sexualitet och reproduktion, om man vill ha barn eller inte, om man behöver stöd kring sexuell hälsa och liknande. Det här står alltså inskrivet i olika konventioner och program. Men sexualitet handlar ju också om privatliv, och det är väl där kanske som många personer med funktionsnedsättningar som använder personlig assistans eller andra typer av personal kan ha svårigheter på ett annat sätt. Men vad är då sexualitet? Det kan ju betyda väldigt många olika saker, och Kim var ju också inne på det lite grann. Här står det till exempel om sensualitet, intimitet, sexuell orientering och könsidentitet, sexuell och reproduktiv hälsa, makt och agentskap. Vem har makten över sexualiteten och vem kan ta egna beslut? Men det som jag ska fokusera mest på är sexuella beteenden och sexuella praktiker. Det är det som har varit fokus för min forskning.
Men självklart så går de här sakerna ju in i varandra väldigt mycket, påverkar varandra på olika sätt. Det är därför det är så svårt ibland med sexualitet, för det är så komplext. Och Gisela Helmius, en svensk sociolog, sa så här att varhelst två människor är tillsammans sexuellt är samhället med som tredje part. Och det tycker jag beskriver väldigt bra hur vi kan förstå sexualitet och hur jag förstår sexualitet. Och det här är en bild som illustrerar det. Det är ett par som omfamnar varandra, kysser varandra, och så är det 3 bubblor i olika färger. Och på den ena står det personlig, den andra social, på den tredje kulturell. Och det handlar om olika nivåer som vi kan förstå sexualitet på. Det personliga, vad har jag för tankar och känslor kring sexualitet, mina begär, mina fantasier, vad jag tycker om och inte. Och så det sociala, i en parrelation till exempel, där behöver vi förhandla mellan våra individuella tankar och känslor kring sexualitet och behöver komma överens. Hur gör vi detta? Sen kanske vi inte alltid pratar om det, utan det är mer kroppsspråk och sådana saker. Men sen så lever vi också i ett samhälle, i en kultur där det finns olika normer och värderingar, där det finns lagar och bestämmelser om olika saker som på olika sätt påverkar vårt sexuella möte. Och det kanske vi inte tänker på just där och då, men vi är också väldigt mycket omedvetet påverkade av normer och värderingar och liknande. Och det här är ju någonting som påverkar olika grupper av människor på olika sätt beroende på olika normer. För människor med funktionsnedsättningar så kan den här påverkan se ut på ett annat sätt. Den kan vara svårare att hantera. För att den funktionshindrade kroppen ses sällan som sexuell. Det är väldigt få av den här typen av bilder till exempel som vi ser i populärkultur och media. Och den här bilden föreställer alltså 5-6 vita kvinnor med olika typer av fysiska funktionsnedsättningar som är i ett svart rum. Det är draperat med sammetstyg och de har rosa klänningar i olika design på sig. Och jag tror att den här bilden ska försöka gestalta en sensuell och sexuell sammanhang. Och det är väldigt sällan vi ser det här i mainstream film, populärkulturen. Och det gör att, precis som Katrin var inne på, att det finns inte så mycket förebilder som unga men även vuxna då kan se upp till och känna igen sig i. Alltså, är min kropp sexig? Kan den vara attraktiv? Kan den ha på sig en sån här klänning även om jag sitter i rullstol till exempel? Och det påverkar, visar forskning bland annat, att man får de här negativa attityderna och internaliserar den här synen på sig själv och sin kropp och har väldigt svårt att se sig själv som attraktiv. Jag tycker det är väldigt tragiskt ibland att läsa den typen av forskning där unga människor med funktionsnedsättning beskriver att nej, jag kan inte säga någonting som är fint med mig. Eller jag tror inte jag kommer att träffa någon. Alltså, man är väldigt mycket påverkad av det här som finns omkring en i samhället. Och därför är det väldigt viktigt med den typen av projekt som Kim berättade om, tycker jag, där man faktiskt jobbar med bilder och med empowerment och med kunskap på olika sätt. Och i min forskning då så har jag försökt fånga ytterligare en dimension av komplexitet, och det handlar om relationerna som finns inom personlig assistans i Sverige. Och det som jag har gjort är att jag har intervjuat personer som använder assistansanvändare kallar jag dem. Jag har också intervjuat personliga assistenter och chefer för assistans. Och i Sverige så finns det olika former av assistans. Det kan vara kommunen, det kan också vara privata företag eller brukarkooperativ. Eller där assistansanvändaren själv är arbetsledare. Men i min forskning så har jag tittat på framförallt kommun och privata företag. Men det är ju ytterligare en komplexitet, liksom hur olika organisationer påverkar saker. Och det kommer jag inte gå in på här idag. Och sen runt omkring det här, där är en bild som visar de här 3 parterna som ringar och där de möts lite grann i mitten. Och runt omkring finns policy. Och där kan vi också lägga till kultur, normer och värderingar.
Men vad är då sexuell assistans? Både Kim och Jens har varit inne lite grann på det här, men i förhållande till personlig assistans i Sverige så finns det ju ett antal olika insatser, service, som man kan få hjälp med då. Till exempel information, och då handlar ju assistansen om att se till att personen kan ta del av information på ett tillgängligt sätt. Och det här gäller ju även för information om sexualitet. Personen kanske behöver hjälp att ta del av information som handlar om sexuella rättigheter eller könssjukdomar eller preventivmedel eller vad det nu kan handla om. Så då är det ju en form av sexuell assistans, att hjälpa någon med information kring sexualitet. Bemötande är ju också otroligt viktigt. Alltså hur bemöter vi brukarens frågor kring sexualitet? Är det någonting som vi ignorerar helt och hållet? Det är helt fel, som Kim sa också. Tyvärr är det inte lika starkt i Sverige som Jens var inne på, att det är fel att ignorera. Men bemötande handlar ju också om hur våra värderingar lyser igenom. Assistenternas värderingar kring sexualitet påverkar ju bemötandet, så där kan ju också bli ett problem. För någon som då kan utföra sin sexuella aktivitet på egen hand så kan sexuell assistans handla om att göra det mysigt för personen i rummet eller i lägenheten, om det är någon som ska komma hem till någon. Att också se till att de får ha en privat stund, att assistenten håller sig undan då. Man kanske har en överenskommelse. Att när den här personen kommer hem till mig, då behöver jag ingen assistans av dig. Då kan du hålla dig undan och sådär. Men det kan ju vara svårt om man har en liten lägenhet som man bor i. Och assistenten kanske sitter i köket. Så det är ju också sådana saker som kan påverka. Även om det är privat, att vi är ett rum, så är det fortfarande en lägenhet. Och där finns assistenter kanske dygnet runt hemma hos mig. Så det är också mycket sånt att tänka på. Ledsagning är också en insats som man kan få. Och det handlar ju om att följa med en person till olika ställen. Kanske hjälpa till med transport eller vägledning på olika sätt. Och då om personen vill gå till en klubb för att träffa någon, kanske för att träffa någon och ha sex med och gå med hem på natten. Hur hanterar assistenten det? Hur långt ska den följa med? De frågorna uppstår också. Eller om en person vill gå till en sexbutik eller köpa preventivmedel, då ska det också ses som insatsen ledsagning. Så det behöver inte ses som någonting, oj, men den ska ju gå dit. Ja, men det ska inte assistenten ha någon åsikt om, utan det är ledsagning som är insatsen. På samma sätt med inköp, det hänger ihop där. Assistenten ska ju inte ha någon åsikt om personen vill köpa pornografi eller preventivmedel eller sexleksaker. Utan det är inköp som personen behöver hjälp med. Sen finns det ju också mer intima typer av hjälp som personer kan behöva, som har mer omfattande funktionsnedsättningar. Och om personen, som Kim och Jens också visade exempel på, behöver mer intim typ av assistans, så behövs det kanske mer förberedelse, diskussion mellan varandra. Hur skapar vi en trygg situation för både assistansanvändaren och för personalen? Och där kan det ju handla om olika saker som man kan behöva hjälp med, både som personal, att få diskutera svårigheter man kanske känner. Varför tycker jag det är jobbigt att hjälpa till någon med en sexuell situation, men inte i duschen, som också är en väldigt intim situation. Så det kan hjälpa personalen att diskutera på så sätt. Men också för assistansanvändarna som kanske behöver hjälp att veta, men vad behöver jag hjälp med? Jag vet kanske inte hur min kropp fungerar. Kanske inte har fått en bra sexualundervisning. Jag kanske inte har fått en bra möjlighet att upptäcka min kropp. Det är kanske där vi måste börja. Så det är ju väldigt individuellt naturligtvis. Nu ska jag ge några exempel ifrån min forskning, och det blir citat från både assistansanvändare, personliga assistenter och chefer om hur de tänker kring de här situationerna.
Och jag glömde säga det i början där att förutom att intervjua personer så har jag också varit inne på internet och tittat på diskussionsforum. Det finns ett för funktionshinderfrågor där det mest är personer med funktionsnedsättningar som diskuterar allt möjligt. Men där en del handlar då om sexualitet och relationer och kärlek. Och sen har jag också tittat på ett personlig assistansforum som tyvärr inte finns längre. Men där det också diskuterades alla frågor kring personlig assistans och där vissa delar handlade om sexualitet. Så det här första citatet är från forumet. Hur ska jag göra för att inte tycka att det är pinsamt att be min assistent om hjälp att kunna lägga mig naken i sängen? Vi med funktionshinder har väl också behov som att smeka oss, eller? Tycker detta är så pinsamt att jag avstår ifrån det då jag inte klarar av att klä av mig själv och lägga mig i sängen. Någon som har tips på vad jag ska göra. Och det här kopplar ju tillbaka till det jag var inne på i början om den här osäkerheten, låg självkänsla, att inte veta sina rättigheter. Det kan göra det svårt att ens våga fråga om hjälp. Och här handlar det ju inte heller om väldigt intim hjälp utan om avklädning och placering i sängen. Och det är ju någonting som personen antagligen får hjälp med varje morgon och kväll. Men nu kanske det här händer mitt på dagen eller tidigare på kvällen. Och så kan det kännas pinsamt då att fråga och inte veta vad kommer jag få för bemötande av personalen om jag ställer frågan. Kommer den avfärda mig? Kommer den tycka jag är äcklig? Alltså de frågorna finns ju mycket hos många. Så att, därför är det ju viktigt med att jobba på bemötande från början och att försöka skapa en öppen atmosfär i verksamheten så att de här frågorna faktiskt redan finns där innan det blir en fråga. Men den här personen fick väldigt många bra tips och stöd på diskussionsforumet. Och folk skrev att jo, men det här har du rätt till, det är din rättighet och kom igen, våga fråga och jag har den här erfarenheten och sådär. Så diskussionsforumet är ju väldigt bra på det sättet att man kan stötta varandra. Så det kan ju också vara en typ av hjälp att tipsa om sådana saker. En annan assistansanvändare, en person som jag intervjuade, hon hade fått en skada senare i livet. Så att hon och hennes man, de fick en ny vardag med assistenter som var hemma hos dem en stor del av vardagen. Men där mannen då var hennes assistent på kvällar och helger ibland. Men hon sa det att det är inte som att min man bara kan dra ner mig mitt på dagen och ha sex på soffan. Så är det ju inte. Och det är för vi ju någonstans också gillar läget. Så att den här spontaniteten som de kanske hade haft tidigare, att vi kan ha sex när som helst i vårt hem, det var inte där på samma sätt. För att nu var det ju personliga assistenter som också var där. Och då gick det ju kanske inte att göra sådana här saker. Så det är också en dimension som påverkar. När det gäller assistenter så var det lite hård stämning ibland på forumet. Och en assistent skrev så här: ja, sex är ett behov men inte så starkt som mat. För äter vi inte så dör vi. Samma sak gäller knappast sex. Och personen fick väldigt många kommentarer att ja, du är nog lite för hård där och sex är väldigt viktigt. Och sex är en stor del av de flesta människors liv och kan faktiskt leda till en bättre psykisk och fysisk hälsa, inklusive för personer med olika typer av funktionsnedsättningar. Det finns annan forskning som visar på hur sex kan vara väldigt bra för vissa typer av funktionsnedsättningar. Men det finns ju andra assistenter också. Det var en som skrev att jag har arbetat som assistent åt en brukare som hade helt naturliga behov tillsammans med sin man. Jag såg absolut inget konstigt eller motbjudande med det. Hon och jag hade som en kod och när hon visade den så var det bara för mig att bli ett med väggen och hålla mig borta. Det funkade bra och brukaren var nöjd. Så det finns många olika erfarenheter av sexuell assistans. Och det här är en överenskommelse som fungerar bra och där assistenten har den synen att nej, men sexualitet är ju helt naturligt. Det är klart att jag ska vara behjälplig på det sätt som jag kan. I en intervju så säger en annan assistent att jag känner nu när vi pratar att det är väldigt mycket en ledningsfråga. Jag kan ta de stegen, jag kan ta det som behövs göras för att den som jag arbetar hos ska få ett rikt liv.
Men det ska komma någonstans ifrån och det ska vara som en arbetsuppgift som är förklarad för mig. Och det här handlar om att assistenter arbetar oftast ensamma i någon annans hem. Man träffar inte så ofta kollegor. Man träffar kanske inte heller ofta sin chef. Och att den här osäkerheten som finns i yrkesrollen då, den spiller ju över i alla möjliga situationer. Och här handlar det om att när det inte talas om sexualitet, då vet man inte, är detta någonting som jag kan arbeta med som assistent eller inte? Så det är en väldigt stor osäkerhet kring de här frågorna. Och när jag pratade med assistanschefer eller arbetsledare i fokusgrupper, då sa de att flera hade aldrig tänkt på assistansanvändarna som sexuella tidigare. Och det är klart att om chefen tänker så påverkar det ju hur assistenterna också uppfattar frågorna. De hade många andra arbetsuppgifter som chefer då som de prioriterade högre. De var osäkra på är det ens lagligt att organisera assistans i samband med sexuell aktivitet. Det står ju ingenting om det i lagen som reglerar personlig assistans. Det finns ingen riktlinje, policy från Socialstyrelsen eller andra myndigheter. Så det var en stor osäkerhet. Och hur ska de väga LSS, som är alltså lagen för assistans och annan service, gentemot arbetsmiljölagen som säger att all personal i alla verksamheter ska ha trygga arbetsförhållanden, de ska vara fysiskt och psykiskt säkra i sitt arbete. Och där vissa assistenter kanske hävdade då att nej, jag vill inte arbeta med sexualitet för jag blir psykiskt påverkad negativt. Så cheferna hade de här olika rättigheterna som de vägde mot varandra. Och de var väldigt mycket inne på ett riskperspektiv. Vad är det för risker med sexualitet? Och det här kan hända och det här kan hända. Det blir nästan som dominospel, att om en bricka faller så faller hela spelet. Och de såg en katastrof framför sig. Istället för att säga att det finns ju faktiskt positiva risker också. Personen kanske träffar någon som den blir kär i, eller den kanske hittar någon som den kan ha sex med. Men det var väldigt mycket det negativa risktänkandet. Och bara väldigt kort om den svenska policyn på området som Jens också varit inne på, att Socialstyrelsen ger ju ut vägledningar till sociala verksamheter men har inte gjort det på det här området och ingenting kring sexualitet. Tidigare hade de ett etiskt råd som gav ut diskussionsmaterial som stöd i etiska dilemman, och där fanns 2 stycken som handlade om sexuell assistans. Men de här, sa Socialstyrelsen, de är inte rådgivande så ni kan inte använda dem som en riktlinje utan bara som ett underlag för era diskussioner. Så då var ju folk ännu mer osäkra. Ja, men vad tycker ni egentligen? Vad får vi göra och inte? Och de var också ganska otydliga, de här diskussionerna, som de var just diskussioner. Fram och tillbaka och tänka så här och tänka så här. Så att det var inte så jättestor hjälp. Och de hade också oftast ett väldigt professionellt organisatoriskt perspektiv. De tog inte alls in brukarperspektiv, alltså assistansanvändarnas rättigheter och deras sexualitet och deras perspektiv, utan det var personalperspektiv. Som Jens nämnde så har vissa kommuner gjort egna vägledningar, men då är de ju också väldigt lokala, gäller bara där. Och fortfarande finns ju inget nationellt stöd och ingenting som faktiskt är helt säkert vad som gäller. Och vissa funktionshinderorganisationer har gett ut skrifter också. Och för att sammanfatta då så har jag lagt till den röda stjärnan där uppe. Att väldigt mycket av arbetet kring sexuell assistans och sexualitet i stort i funktionshinderverksamheter handlar om kunskap och erkännande. Alltså det behövs kunskap både hos personal och hos serviceanvändare själva kring sina rättigheter, kring sin sexualitet, för att kunna arbeta vidare med de här frågorna. Och det vilar ju på att det finns ett erkännande av att de här frågorna är viktiga, att alla människor har en sexualitet och har möjlighet att få stöd kring det. Så några slutsatser är att vi måste utgå ifrån serviceanvändarnas behov och rättigheter. Det är ju därför vi har funktionshinderverksamheter. Det är därför vi har personlig assistans, för att människor har behov av stöd och hjälp. Så att när vi utformar insatser så är det det som ska vara i centrum, inte vad personalen känner och behöver, även om det naturligtvis är viktigt, men personalen ska ju finnas till för assistansanvändarna. Så den avvägningen
måste ju också finnas. Och konkretisera vad hjälpen består i, som vi har sett exempel på, är det väldigt viktigt för att kunna skapa trygga situationer där båda parter kan känna sig trygga. Att man kan utgå ifrån en generell rättighet. Ja, alla har rätt till sin sexualitet, men behoven är individuella. Och här vill jag få in ett intersektionellt perspektiv, alltså att det beror på olika kön. Det kan handla om etnicitet, kultur, religion, olika typer av funktionsnedsättningar och olika människor inom olika grupper av funktionsnedsättningar. Så alla är ju olika, även om man har gemensamheter över gruppgränserna. Så vad behövs då för att få till stånd detta? För serviceanvändarna kan det handla om bättre sexualundervisning, och där kan man jobba från ungdomar, barn. Men även för vuxna kan det vara ett stort behov av, kanske inte undervisning på det sättet, men information, stöd för att kunna utveckla sin sexualitet och sin kunskap kring sin kropp och vad man behöver. För personalen, vissa kanske aldrig har tänkt på, men vad är sexualitet egentligen? Vad är det vi ska göra? Vissa har varit rädda för var gränserna går och sådär. Ja, men viktigt att prata om det då. Det kan finnas anhöriga som har mycket att säga till om, som vill påverka hjälpen. Hur ska vi hantera det? Är det deras rättigheter som vi jobbar med i verksamheten? Nej, det är faktiskt serviceanvändarna. Anhöriga är självklart ett stort stöd för många, men kan också vara ett hinder ibland. Vad är anhöriga? Familj, föräldrar. Och ingenting blir bättre av tystnad. Det är det som jag har kommit fram till i min forskning. Alltså det är så mycket tystnader och så mycket osäkerhet. Men ingenting blir bättre av det. Alltså. Utan det behövs också policy. Tystnaden måste brytas även på det området. För det är någonting som ger legitimitet. Det bryter tabun. Och det motverkar osäkerhet och att felaktigheter begås. Om vi börjar prata om det och pratar om olika oro som finns, olika svårigheter, då kan vi också konstruktivt komma fram till fler lösningar, till konkreta lösningar. Så den som vill läsa vidare kan hitta min avhandling på internet, som ni söker på Så nära får ingen gå. En studie om sexualitet, funktionshinder och personlig assistans. Och vid Göteborgs universitet då, så finns den tillgänglig där på svenska. Och sen vissa artiklar på engelska. Så tack så mycket. Tack själv så mycket, Julia. Så inget blir bättre av tystnad, så då är det enig med Kim när han säger att det kan inte anbefallas inte att göra något. Så. Tusen tack. Hej Inger Helseby, välkommen. Från hälsodirektoratet i Norge. Och Inger, du har check på din tid, och jag kan ge ett vink när du har 5 minuter ska göra det. Ja? Okej. Jag ska snakke fort. Varsågod. Tusen tack för att jag fick komma. Det är första gången jag är på Färöarna, så väldigt hyggligt att vara här. Nu kommer jag att snacka ganska överordnat. Jag kommer från hälsodirektoratet i Norge, så jag är det jag kallar en hälsobyråkrat, och då blir det ganska överordnat. Jag ska pröva att ta några exempel, men vi har då gett ut en strategi för sexuell hälsa. Detta ska jag pröva att säga lite om bakgrunden och perspektivet i strategin och vad det innebär. Och så kommer jag också att säga lite om sån andra områden i forhold till våld och övergrepp också, för jag ser vi ska ha det efter lunch, så jag kunde tänka mig att säga lite om det, vad vi jobbar med. Jag beklagar, men jag har fått lite ont i halsen när jag kom till Färöarna. Det är ju slik att på detta område så har det varit flera satsningar. Alltså, man har suttit på var sin tue, och så har man
holdt på med sitt. Og det vi ser at dette mye felles, sånn at, og det et bredt område, sånn at det vi har gjort at vi har da laget en ny strategi for alle områdene. Og da jeg snakker om det brede området, så det både altså barn, unge, voksne, og funksjonshemmede også en viktig målgruppe her i strategien. Og når det gjelder da det brede området, så må dere også huske på at når det gjelder funksjonshemmeområdet, så det medfødte og tidlig ervervede funksjonsnedsettelser og sykdommer. Det også sykdommer, diagnoser, skader i voksen alder. Altså det liksom alt fra fysisk funksjonshemmede til autisme, folk som har fått slag, hjerneslag, altså stroke. Altså, sånn at man liksom har hele det perspektivet deres, sånn, både når det gjelder medfødte tilstander, men også at det veldig mange som får en funksjonsnedsettelse i voksen alder også. Sånn at det litt viktig å ha det perspektivet. Nå kommer jeg til å snakke mye om barn og unge, også, men det viktig at dere også husker på det. Og dette gjelder jo alle, ikke sant? Virkemidlene gjelder alle, og da det viktig at dette tilpasses den enkelte målgruppe. Det på en måte det som perspektivet i denne strategien. Og det som vi veldig opptatt av at det skal være likeverdige helse- og omsorgstjenester for alle. Og at innholdet i disse tjenestene skal være individuelt tilrettelagt. Og da kommer også seksualitet som et viktig område i dette. Og det gjelder sånn at dette gjelder alle, så det kan være nedsatt syn, det kan være nedsatt hørsel, det kan være en fysisk funksjonshemming, det kan være en kognitiv funksjonshemming. Så dette viktig at, nå snakker jeg mye helse, i og med at jeg kommer fra Helsedirektoratet, at den enkelte helsepersonell har kunnskap om dette. Og så har vi også laget da et lavterskeltilbud for ungdom, altså helsestasjon for ungdom. Og her også det jo naturlig at barn og unge med funksjonsnedsettelser også får det tilbudet, som ofte tilrettelagt gjennom skoler, altså ungdomsskoler og videregående skoler i Norge. Målgruppen, jeg snakker mye helse, men dere ser at målgruppen også barnehage, skole, utdanning, arbeid, kultur, fritid og helse- og omsorgstjenester. Sånn at dette målgruppen for hele strategien. Så det viktig at man liksom har det der tverrsektorielle perspektivet når man snakker om dette. Går den ikke nå? Det teknisk her? Den virker ikke. Nei? Åja, sånn ja, unnskyld. Men hvordan der får jeg den. Og så det dette brede perspektivet som denne strategien inneholder. Og det jo da hele livsløpet, som jeg sa i stad, at dette barn, unge og voksne. Og at man også ser det i et ressurs- og mestringsperspektiv. Og at man også vektlegger seksuelle rettigheter og sosial ulikhetsperspektiv også. Og da det viktig at man også har funksjonshemmede opp mot dette perspektivet. At det jo også individuelt tilpasset og individuelle behov. At det viktig å ha det fokuset. Og det hjelper jo ikke hvis tjenestene ikke greier å tilrettelegge. Det var veldig interessant det Julia som snakket nå. De problemstillingene som hun hadde, det kjenner jeg meg ganske enig i, og det på en måte mye av den ideologien som også i denne strategien, at man skal tilrettelegge og gjøre personell i stand til å kunne ha gi de tjenestene ut fra et kunnskapsnivå.
Og da det jo også viktig at helse- og sosialpersonell i kommunene søker hjelp andre steder. I Norge så har vi altså begrepet spesialisthelsetjeneste. Jeg vet ikke om dere kjent med det. Altså det sykehusene i Norge. Vi skiller mellom primærhelsetjenester og spesialisthelsetjeneste. De har en veldig sånn klar veiledningsplikt til kommunene. I habiliteringstjenestene i Norge så det ansatt personell som har en videreutdanning i seksuell helse. Og de har et særskilt ansvar for å gi individuell oppfølging, behandling, men de har også et særskilt ansvar å gi veiledning til kommunene. Og da snakker jeg ikke bare om helsetjenesten i kommunene, men det kan være skole, og det kan være også helsestasjon. Så det har vi hatt ganske stort fokus på nå i Norge, at spesialisthelsetjenesten de skal behandle, men de skal også veilede kommunene. Og så det i Norge så har vi et nettverk som altså et tverrfaglig nettverk som på tvers av alle tjenesteområder. Og det vi også opptatt av den strategien at man skal få flere nettverk. Og de har også en funksjon på det med veiledning, men de gir også ut en del veiledningsmateriell. Sånn at at man setter en enkelt tjenesteutøver i stand til å kunne gjøre og ha fokus på dette feltet. Ja. Så det jo slik da, at mens mange opplever at seksualitet tematiseres i mindre omfang enn det som etterspørres, så det andre som opplever at det ikke blir tematisert i det hele tatt. Sånn at det også ganske utfordrende. Så unge med funksjonsnedsettelser, altså de har behov for å få mye større veiledning og mer behov for tilrettelagte tjenester. Og da det som gjenstår da å gjøre de ansatte, hvis jeg skal bruke det uttrykket, i alle sektorer i stand til å ha fokus på dette og gi den riktige oppfølgingen. Det på en måte det som ja. Og dette gjelder jo også voksengruppene, de som jeg nevnte i stad, som har fått en diagnose i voksen alder. Unge funksjonshemmede, vi har en veldig sterk organisasjon i Norge. Unge funksjonshemmede, de kjempeflinke, og de puster oss byråkrater i nakken. De kommer stadig vekk med gode søknader på prosjekter, og har et veldig bra perspektiv, blant annet også på dette området her. Og de har fått penger til et 3-årig prosjekt som heter Sex som funker, og der hovedmålet å innhente og formidle kunnskap om seksuell helse for unge med funksjonsnedsettelser og kronisk sykdom. Og de ønsker rett og slett å bidra til å heve kompetansen på dette området også. At det ikke bare helsepersonell som skal gjøre det. Så det også de skal lage et e-læringsverktøy også for fagfolk. Så det vi veldig fornøyd med. Så da gjenstår det å implementere det, for det ofte det som problematisk å få implementert det. Så har de et prosjekt til, og det sex, samliv og funksjonshemming. Og det et prosjekt som har som hovedmål å fjerne tabuer og fordommer knyttet til seksualitet. Og det gjelder jo åpenhet både i brukerorganisasjoner og også samfunnet generelt. Og så har de da gitt ut denne brosjyren her som de deler ut. Ung, skeiv og funksjonshemmet. Vet dere hva skeiv Nei, det altså da LHBT-personer. Det betyr lesbiske, homofile,
bifile og transpersoner. Det forkortelsen. Skeiv det i Norge det å være homofil. Og der det jo også personer med funksjonsnedsettelser som skeive. Så at de har også et fokus på dette. Så og her de også da etablert en egen Facebook-gruppe. Så i likhet med Danmark så har de også laget et fotoprosjekt om seksualitet, som de også har fått penger til å gjøre. Så de ble lansert under skeive dager i 2017. Altså. Da skjønner dere hva skeive når jeg sier skeive dager. Sånn. Så har jeg lyst til å si litt om altså andre satsninger også som vi har i Norge. Og det vi ser at vi har fått mer og mer fokus på vold og overgrep. Altså både det å forebygge vold og overgrep, men også det å avdekke vold og overgrep. Vi vet at det vanskelig å avdekke vold og overgrep. Og personer med funksjonsnedsettelser de særlig utsatt. Vi vet i Norge så har man et tall på mellom 30 og 35% av kvinner med utviklingshemming blir utsatt for vold og overgrep. Og det ganske høye tall, dere. Så dette må vi bare jobbe med. Altså, jeg var ferdig med min utdanning i 1980 og jobbet ute altså på institusjoner. Altså, jeg kunne ikke forestille meg at det var det da. Altså, jeg var så naiv at jeg tenker at jeg kunne ikke tenke meg at noen kunne gjøre noe sånn, men sånn det. Det liksom det harde livet. Sånn at det regjeringen vi har nå, det valg i dag, stortingsvalg i dag, så vi vet ikke om den regjeringen i morgen. Men den regjeringen som nå, den har da laget en opptrappingsplan, eller i ferd med å lage en opptrappingsplan mot vold og overgrep. Og der det 4 statsråder, ministere, som med. Altså, det sosial, og så det helse, så det justis, og så det arbeid, og så det også likestilling. Så det synes vi veldig bra. Så har vi også en tiltaksplan for å bekjempe vold og overgrep mot barn og unge. Den ble lansert på 25-årsdagen for FNs barnekonvensjon. Og dette tiltak for barn og unge mellom 0 og 18 år. Og her det jo også tiltak som knyttet til barn og unge med funksjonsnedsettelser. Blant annet så har vi dette, hvor vi nå har utarbeidet rutiner for å avdekke vold og seksuelle overgrep mot barn og ungdom med funksjonsnedsettelser. Sykehusene i Norge har også laget retningslinjer på dette i forhold til sånn, hva slags tegn de skal se etter, om det seksuelle overgrep, om det vold, om det andre typer overgrep. Sånn at Sykehusene i Norge har jobbet ganske mye med det når de får inn barn, at de kan greie å avdekke en del av dette. Har vi lenge igjen nå? Går det bra? Og denne her jo, altså denne også jo tverrsektoriell. Altså dette ikke bare helse. Dette liksom alle sektorer som har med barn og unge å gjøre. Og det liksom det som mantra også i den strategiplanen jeg snakket om i sted, at det skal være tverrsektorielt, det ikke bare helse. Men det gjerne helsetjenesten som avdekker. Nå har jeg snakket mye om barn og unge. Og det også et ganske stort fokus på dette med voksne også. Barn-, ungdoms- og familiedirektoratet har jobbet ut ganske mye knyttet til det å forebygge og avdekke vold og overgrep mot personer med utviklingshemming. Og som kommunene skal bruke. Og det vi ser jo at det kanskje sånn hos dere, og det som vanskelig jo den implementeringen.
Blant annet at i Norge så det sånn at utviklingshemmede skal avhøres på barnehus hvis det mistanke om overgrep. Og det vi vet at det veldig mange kommuner som ikke vet det. Sånn at jeg har hørt eksempler som man ikke har gjort noe med det fordi at det blir så vanskelig å møtes hos politiet for den utviklingshemmede redd politi, ikke sant? Og så det da barnehus som har spesialiserte avhørere til å gjøre dette på Politihøgskolen, og så det en egen linje som utdanner politi som skal avhøre barn og også personer med utviklingshemming eller kognitiv svikt. Og det vi ser at det økende personer med utviklingshemming som blir avhørt i barnehusene. Og det jo positivt i den forstand at det blir avdekket mer. Så her Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet har utarbeidet disse retningslinjene og veiledere som da hvor målgruppen både altså barnehage, skole og helse- og omsorgstjenestene. Og så har vi også laget en lettlest til personer med kognitiv svikt. Sånn at den distribuert nå til alle kommuner, og så får vi bare håpe at den blir brukt. Sånn at man får både forebygget og avdekket. Det som vi også gjør i Norge, nå har jeg 3 minutter, kan jeg bare fortelle om det, det at det skal lages et prøveprosjekt nå som går på å både forebygge og avdekke vold, altså vold og overgrep. Og da snakker jeg om, det kan være økonomisk misbruk, og det kan være vold, og det kan være seksuelle overgrep, hvor man lager en modell nå som kommuner skal jobbe tverrsektorielt for å forebygge og avdekke det. Altså da snakker jeg om sosial, helse, pleie og omsorg, fastlegen inne i bildet. Sånn at vi setter i gang nå med et prøveprosjekt hvor vi skal se om dette, om vi får folk til å jobbe mer sammen. Det jo det snakk om, ikke sant? At man ikke sitter sånn på hver sin sektor og gjør sitt, men at man lager da denne modellen som gjør at man kan jobbe mye mer tverrfaglig og ikke minst forebygge mye mer enn det vi gjør. Ja, dette gikk fort. Noen lenker fra regjeringen i Norge, og så har jeg også lagt til disse retningslinjene, sånn at hvis det til etterfølgelse, så kan dere se på det. Ja, da greide jeg tiden. Absolutt. Ja. Takk for det, Inger. Takk for det, Inger, og takk til alle de 5 personene som har haft deres forelesning her i formiddags. Vi skal faktisk slutte av den første delen av dagen i dag med temaet funksjonshinder og seksualitet. Det luft og plass til spørsmål. Hvis det spørsmål, så kan vi ta mikrofonene ut før vi går til frokost. Og jeg tenker nok at de som har haft forelesninger klar på et spørsmål hvis det Så hvis det at jeg har noe jeg vil spørre inn til, nå her allerede når vi avslutter det her, så må jeg endelig markere. Så kan vi gjøre det. Eller sa Maria Lino at alle presentasjonene ligger allerede på NVCs hjemmeside. Du går inn på NVCs hjemmeside som heter nvc.nordicwelfare.org. Yes. Og der finner jeg under konferanser og brudd tabu, der finner jeg alle forelesningene som har vært i formiddags. Til like klar allerede. Så at jeg, det ingen der har mer å spørre om? Jeg tenker at gjennom de her 5 presentasjonene har jeg
på en måte fornemmet det med att vi talar om avtabuisering och upplysning och om aldrig att göra ingenting och det är liksom det som går i genom hela föreläsningarna tänker jag och jag kan kun vara fullständigt enig att i hvert fall är det en god väg att starta. Men hvis ikke der er spørsmål, det er der. Jens, vær så god. Jag tänker att du ska resa dig upp. Ja, det är inget komplicerat eller så. Jag har bara en liten fråga till Inger. Jag har en fråga till Inger. Jag är intresserad av finansiering av sådana här projekt. Och det var ju så att alltså Barn- och hälsodirektoratet har finansierat vissa av projekten. Extrafonden var någonting. Vilka är nu det? Ja. Och vet du vad jag glömde att säga? Det var att i den handlingsplanen så har faktiskt regeringen avsatt ganska mycket pengar. Alltså regeringen har faktiskt avsatt ganska mycket pengar till handlingsplanen också. Men när det gäller finansiering till unga funktionshemmade, där har de fått både från Hälsodirektoratet och så har de också fått från Extrastiftelsen. Ja, så det är det ena projektet har de fått från Extrastiftelsen. Ja, det är nu må någon av dessa norrmännen hjälpa mig. Det är tippemidlene i Norge. Ja, sånn att så när folk tippar på lotto och häst och allt detta så kommer det organisationer till gode. Ja, så det är bara att tippa. Ja. Så det är pengar? Ja, det är pengar. Men det som dere säkert också ser är att hvis man kallar det en strategi så är det inte ofta det följer pengar med. Men är det en handlingsplan så är det lite pengar och det ser jag nu att politisk ledelse har varit väldigt upptatt av speciellt i förhållande till den mot våld och övergrepp för det här må man göra nu. Man må ha ett ökat fokus på det. Ja, det var du fick svar. Ja, är det flera? Hvis ikke så kan vi spisa. Vi kan också minkla och networka mens vi spiser. Det heter att prata eller snacka, det är det samma. Men det kan vi göra den här kommande timmen ute i foajeren, var vi får lunch. Så jag säger tack för första del av dagen och vi ses om precis en timme klockan 13:30 står det i programmet. Ja. Allesammen, det är gott att höra att i minklar och pratar. Vi ska gå igång igen nu. Jag hoppas att ni har fått något gott att spisa. Jag vet det är gott. Det är alltid gott från Oddvar som vi har fått från. Och jag hoppas att ni har fått något kaffe och något energi så att ta ett en timme igen. Vi har den första pausen klockan 3. Så har vi om halvannan timme. Där tar vi en liten kaffepaus igen med kaffe och kakor och frukt. Från 3 till 3:30. Men vi ska starta på programmet nu efter middag och det är när samhället inte ser, hör eller förstår. Det är Ann Jönsson och Maria Montefusco från NVC. Och det är Ann som startar. Görs väl, Ann och Maria? Görs väl? Hej allihop. Ja, då startar vi efter lunchen. Och det är jag som är Ann Jönsson och jag arbetar som projektledare på Nordens välfärdscenter. Och Maria Montefusco, alltså min kollega och jag, vi ska berätta om den här rapporten som Nordens välfärdscenter har gett ut när samhället inte ser, hör eller förstår. Och vi ska dela upp vårat pass på det sättet att jag ska tala om vad våldet kan bestå av, hur det kan se ut, vilka det är som utsätts, vilka som kan vara förövare. Och Maria ska avsluta med att berätta om vad det är för rekommendationer som Nordens välfärdscenter eller som finns i den här rapporten om hur vi ska gå vidare med den här frågan. Och jag vill säga så här att jag är fortfarande väldigt uppfylld av den här förmiddagen. För att det är så tydligt att det här området, sexuella rättigheter och att förebygga, upptäcka våld och att ge stöd åt människor som utsätts, de hänger så intimt ihop. Här finns Katrins delar om att sätta gränser, kamp mot stereotyper, hur man uppfattar sig själv.
Kims föreläsningar kring om det här med att lära sig om sin sexualitet, ge människor rätt till sexualitet, lära sig sätta gränser. Här finns också det här om assistans och sexualitet och det hänger väldigt nära tillsammans. Jag ska bara säga några ord om vem jag är. Innan jag började som projektledare på Nordens välfärdscenter så arbetade jag på Socialstyrelsen och tog då fram ett utbildningsmaterial för hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Det materialet heter Sällan sedda och var ett regeringsuppdrag i Sverige. Och det handlar om våld mot kvinnor med funktionsnedsättning. Jag kom då också med i Nordens välfärdscenters expertgrupp, mycket på grund av det här materialet. Jag har också under hela mitt vuxna liv varit aktiv i funktionshinderrörelsen. Min hemvist är synskadades organisation och det ser ni, jag har min fusklapp i punktskrift. Bilderna här är bara för er, så håll till godo. Jag är också ledamot i styrelsen i European Blind Union där vi har tagit fram ett material som heter The Right to Live Without Violence som handlar om våld mot synskadade kvinnor och hur man ska kunna jobba både kvinnor emellan men också för att medvetandegöra personalgrupper i olika länder kring det här. Så det är min erfarenhet. Sen kan jag inte låta bli att bjuda på en liten historia. Den finns inte i manus, men den kom till mig. Och den riktar sig lite grann extra till Katrin. Och den handlar ju om det här med stereotyper. För du och jag, vi har en sak gemensamt, Katrin, och vi har båda varit på Arbetsförmedlingen. Och vi har båda haft svårt med att fylla i det här på skärmen. Och du fick ju då höra att ingen kommer att respektera dig då. När jag hade svårt att fylla i på skärmen och talade om att jag hade arbetat som rådgivare åt en tidigare svensk regering, då fick jag heta att jag var mytoman och sådana har väldigt svårt på arbetsmarknaden. Så jag är väldigt glad över att jag får vara här. Så. Nu har jag förbrukat massor med tid på inledning så nu måste vi gå in på själva manus. Och jag skulle, för att vi ska kunna komma in i den här frågan, så finns här några stycken röster. Och de här är tagna från det europeiska materialet om våld mot kvinnor. Och här är då några berättelser. En kvinna säger så här, att när jag var 14 år så blev jag våldtagen av en falsk taxichaufför. Han väntade på mig utanför skolan och låtsades att det var han som skulle köra mig hem. Efter att han hade våldtagit mig så knuffade han ut mig i bilen i ett övergivet område och han körde iväg och tog min käpp med sig. Hon kallas A och är 21 år gammal. Och nästa bild och nästa röst. Och hon säger så här att min partner, han läser ofta fel för mig och ger mig ofta fel dos av min medicin. Resultatet blir att jag inte kan kontrollera min diabetes utan blir liggande i sängen mer medvetslös än vaken stora delar av dagen. Och hon heter L och är 45 år. Och nästa, hon berättar så här att han psykade mig så att jag till sist inte visste vad som var sant eller falskt. Jag var så jagad. Och mot slutet så bankade hjärtat i kroppen hela tiden. Och det kändes som om jag skulle krypa ur skinnet. Ja. Och då tar vi nästa bild då. Och här återkommer jag till något som vi har pratat om flera gånger. Om att våld mot personer med funktionsnedsättning, det har länge varit ett osynligt problem. Och det har varit i forskningen och det är fortfarande ett ungt forskningsområde. Den forskning som finns handlar mycket mer om våld mot kvinnor än våld mot män, vet vi inte särskilt mycket om. Ofta är det så att man forskar på antingen på våld eller på olika typer av funktionsnedsättning, men man får inte ihop det här. Våldet har också länge varit ett osynligt område i vården, stöd och service. Och ni har ju fått många exempel idag på hur rädd man är för att prata om det här.
Det är också till stora delar osynligt i den politiska debatten. Om jag bara ska ta ett svenskt exempel från i somras och förra sommaren så pratades det mycket om flickors och kvinnors utsatthet på festivaler. Och det blir många väldigt engagerade i. Men den utsatthet som kvinnor och även andra med funktionsnedsättning upplever i olika situationer, det blir sällan en fråga för politiker och det är sällan någon ställs till svars för den. Jag skulle ha lagt till en sak i den här lilla bilden som jag pratar om nu istället, och det är att våldet också länge har varit en osynlig fråga i funktionshinderrörelsen. Och jag kan bara ta ett litet exempel från mitt eget liv då, att jag blev aktiv i Synskadades riksförbund på 70-talet. Och på den tiden, vi var unga då, unga och radikala. Men vi pratade aldrig om kvinnor och män, utan vi var synskadade helt enkelt. Vi kämpade för att få arbete, utbildning, stänga institutioner, få information, kunna läsa tidningar, vara med i samhället. Men vi var synskadade och det här med kön fanns liksom inte. När jag var aktiv på 90-talet började vi göra undersökningar om levnadsvillkoret för män och kvinnor med synskador. Och då såg vi ju att det fanns skillnader i inkomster, i hälsa, i det här med att känna trygghet. Det är först efter 2000-talet som våldet har blivit en fråga, i alla fall i min organisation, och jag delar det med flera andra organisationer. Och då kan man också förstå att vi ligger typ decennier efter andra grupper när det gäller att få med den här frågan på den politiska agendan. Nästa bild. Ja, att det här är ett osynligt problem kan ju också handla mycket om det här med attityder till personer med funktionsnedsättning. Och här finns då några stycken exempel då. Och det man ofta tänker, som vi också har hört mycket om idag, det är jätteskönt att föreläsa på eftermiddagen för man kan bara relatera. Men personer med funktionsnedsättning ses ju ofta som könlösa. Ni vet, det är den blinde, den döve, den förlamade. Och ibland är det ännu värre än så. Ni har kanske hört på flyget, vi har 2 rullstolar med oss idag som om de skulle åka utan människor i. Och här finns ett litet citat där en person säger att ja, jag upplever mig ofta som ignorerad, som om jag inte är riktigt närvarande. Det finns också osynligheter i språket. Att det våld och de övergrepp som personer med funktionsnedsättning kan utsättas för, det omdefinieras. Man pratar om organisatoriska problem, konflikter, gruff. Men det är inte våld, det är problematiska relationer.